Eurotalk Weekend presenteras i samarbete med Telia. Samla sporten med alla matcher från UEFA Champions League, Allsvenskan, Superettan och SHL i ett paket. Big Nine, ett stort tips på toppfotboll från ATG. Och varmt välkomna till Eurotalk Weekend. Det är det sista Eurotalk Weekend för hösten. Snart så blir det VM-fokus här på Dobb och vi kommer ju sitta här i den här studion och kolla på typ alla matcher. Så att våra nyllen kommer ni ju se. Svanen, försöker vi jobba in lite grann här, det är lite oklart. Men du är ju också den svåraste av oss, den med liksom hierarkiskt, liksom, det är pengarna, ex-status. Amen. Men hårdast arbetande. Men hårdast arbetande. Man går inte ens via Svan eller han har en agent. Ja, exakt. Du vet, direkt när vi kommer ut från studion här, då pratar inte med oss. Då är det bara, ring min agent. Ja, alltså, i och med att mitt bolag alldeles, vi är på väg in på börsen så att jag kan inte prata om det här. Men i och med nu då att du är ute och pratar om det här så tvingas jag ju bekräfta att förhandlingar pågår. Vi har haft ett inledande samtal och vi får se vart vi landar. Ja, man märker att du har på gnaget. Det är så det funkar. Vem är Svanens talesperson? Ja, precis. Vem är din agent? Det är ingen som man känner till, kanske. Nej. Skitsamma, men hur mår du? Jag mår bra. Jävla underbar tid ju. Mm. Alltså med VM nu. När trupperna nu börjar ticka in så är det faktiskt jävligt kul. Nu börjar jag i alla fall känna en ganska rejäl liksom pepp för att titta på fotbolls-VM-matcherna. Mm. Liksom. Det ska faktiskt bli underbart. Mm. Och så som vi har fått det med matchtider, avsparkstider och den här grejen. Det tycker jag, jag kan inte komma ifrån att jag tycker att det ska bli jävligt fett med ett VM. Mm. Så finns det massa skit som man kan prata om i andra sammanhang. Men det tycker jag ska bli kul. Och att man gör Tutski Balutski med Thomas Augusten har också hjälpt till mig att peppas igång inför VM. Det vill säga avsnitt om varje land i fotbolls-VM. Mm. När ni går igenom typ trupper och spelare och så här. Ja, liksom en mall. Man får reda på vem som är det unga stjärnskottet, vem som är lagkapten, vem som är våran gubbe. Man får lite förbundskapten och lite såna grejer. Så och där har du fått fokusera på vissa specifika länder. Så du kommer ha lite bättre koll i alla fall inledningsvis på vissa. Ja, men sen har jag ju suttit med och lyssnat på Thomas Augusten. Mm. Så att man har ju lärt känna varje nation. Jag fick ju Qatar till exempel. Den är inte helt lätt alltså. Där kan jag meddela att det är alltså vissa spelare i Qatars landslag som är uttagna. Som inte ens har en Wikipedia-sida. Mm. Kämpig research. Man sitter och ska... Och visst är det så att de har rekryterat... Kristin som bara... Ja, men alltså, man bara klickar på honom. Kommer till hans lag bara. De har rekryterat typ unga spanjorer som då spelar i så här, och sen som då skaffar katariskt medborgarskap. Ja, alltså det sjuka är ju, vi pratade om det, här kan ni ju välkomna in till programmet, ni två också. Ja, vi ska välkomna er alldeles strax. Det är faktiskt intressant, vi pratade om det i det avsnittet när det väl kommer, att det är, man trodde ju när Qatar fick VM och därför skulle få göra debut i VM-sammanhang. Där kan väl ni, det kan ni säkert skriva under på. Att man trodde att Qatar skulle ha... Vem blir det? Blir det Pep Guardiola? Blir det Zinedine Zidane? Pep ryktades jättemycket. Hans kontrakt skulle gå ut så att det var lagom. Men det snackades väl väldigt mycket om det. Det var handbolls-VM som var i Qatar. När det var alla värvade. Massor spelare som hade noll med Qatar att göra. Men FIFA gick ju in ganska tydligt och förbjöd de här sakerna. Mm. Väl. Så Qatar har inte kunnat göra det på samma sätt som de gjorde i handbollen. Nej, alltså det de får göra är ju liksom att värva spelare till Qatar, alltså ligan. Och sen ger dem, och det trodde man ju skulle hända, så här, det skulle komma en massa brassar som inte passar i det brasilianska landslaget och sådär. Men det är faktiskt ganska, jag tror inte att de är den nation som har flest spelare som inte är födda i landet. Utan det finns nog en del afrikanska, Kamerun har rätt mycket. Vad heter den här? Så det är många Qatarier. Vad heter den här academy? Alla vill stöpa den här, vad heter den? Aspire Academy, exakt. Det är också därifrån de har förbundskaptenen som är katalan från början och gått... förbundssvängen i Qatar. Så det vart ju liksom inget ihopplockat, inte all-star team, men på något, det vart inget så här rejects-landslag ledda utav Zinedine Zidane som man trodde att det skulle bli, utan det blev ett hyfsat genuint landslag i alla fall. Sabri, hur mår du? Nej, men helt underbart. Ja, nice. Ja, tråkigt med sista Eurotalk Weekend, men kul att det kom ett VM och lite sådär. Nej, men det känns helt underbart. En rolig helg också.
Och som Svane var inne på, kul att det, alltså det här med att trupperna släpps och så här lite, man kikar lite på det. Nej, men det går sud. Har du haft en bra vecka? Mm. Mm. Vad har du hittat toppen på då? Jag minns faktiskt inte. Spelar du klar paddel? Ha? Har du spelat paddel? Ja, just det gjorde jag. Och stukade foten, rycka foten lite. Ja. Det har inte varit, det varit bara en gång. Du spelar ganska mycket paddel va? Jag vann. Ja, vill du utmana mig eller? Ja, jag är inte så bra, men jag utmanar dig gärna. Hur långt du skulle kunna bli? Ja, jag vet. Bra. Jag har ingen spänst dock, men absolut. Svår att ta sig förbi. Ja, du spelade du inte med några kändisar i veckan, eller? Det är där han spelar. Kändisar eller känns? Ja, men var det inte det? Ja, men Staffan Olsson fick ju åka på en riktig gurka. Ja. Han ville inte ens vara med i turen. Jag gjorde en japanare på honom, du vet. Staffan Olsson hittar inte. Det är så jävla oväntat. Det är så nice. Du är en paddel med Staffan Olsson. Det är så jävla nice. Vet du vilka som skulle lira matchen efter? Pascal Sinsson mot Anders Limpar. Där hade du ju passat bättre. Ja, men jag tänkte, det är finalen. Det är finalen. Men du lärde inte med Staffan, du lärde mot honom? Nej, jag lärde mot honom. Ja, okej. Det gick bra. Kändis tätt där. 3-0 i set. Ja, starkt. Vem spelar du med då? Det är någon kompis eller? Fredrik. Du kanske känner igen den, du vet. Från borta från Psychic. Kommer du ihåg han? Ja, jag känner igen den. Ja. Jag är lite osäker. Okej. Ja, Jalkemo. Vi är framme hos dig nu. Mm. Ditt välmående. Mm. Ja, men det är bra. Jag är egentligen ganska obrydd kring det, men du kan... Ja, vad fan. Titta nu. Vad fan. Nej, men jag är taggad. Måste bygga upp mitt rykte som Englands runkare. Får säga att det är den enda ligan jag har koll på. Och det stämmer ju. Ja. Så... Fotbollen ska hem, så jag är finklädd, jag är uppklädd. Det här är min smoking. Sista sändningen innan VM. Ja. Det där är alltså bortastället till VM 2022. Mm, stämmer. Mm. Sexigt, eller hur? Alltså det är... Jag väljer att använda Alex Schulmans bevingade ord från 08 fotboll för 10 år sedan. Där har du en riktigt, riktigt ful tröja. Den är inte klass med Nej, alltså Belgiens hemmatröja med flames. Så vad är det för flames? Den är riktigt ful också. Ska vi ta fram den? Då har man mycket. Eller? Jag vet inte hur mycket man ser. Men det var ju då, vi har berättat det här förr i Utah Weekend, men för er som missade. Jag bad Jalkemo beställa en Spanien-tröja. Där det skulle stå Pedri. Pedri. Och så en Argentina tröja där det skulle stå... Pedri, Pedro. Exakt. Och en Argentina tröja där det skulle stå Messi. Och jag fick då av dig... Det var inte ditt fel, utan det var de som skulle skicka tröjorna. Visst. En Belgien tröja där det står Pedri. Du missade det. Va? Ja, men kolla den där då. Och en Argentina. Och en Argentina. Jag trodde att ni skulle ge den till någon som hette Pedri. Det var därför jag bara, aha. Va? Hur många tror du man känner som heter Pedri? Ska ni alta vart ni köpte dem ifrån? Det är ingen som kliver in där och handlar. Det är Jalkemo som beställer. Jag har ingen aning om vad han beställer sina tröjor ifrån. Men, nej, det är lite svårt att tolka kinesiska kanske. Belgiens tröja. De här flames. Ja, men det är så fint när jag öppnar den där. Då bara, det här blir fel. Öppnar den där. Ser, den är röd. Det känns bra. Vänder på den. Ser Belgien. Men alltså, det här är ju den här mössan som har florerat lite på... sociala medier. Mm. Alltså som barn med mycket energi hade när man gick i skolan som hade den här... Ja, men det är en dampbarnsmässa. Exakt. Jag var lite tydligare. Ja, det var lite tydligare. Sån där var ju liksom bredvid vargflisen på lokala marknaden när man var barn. Ja. Mm. Och så DC-skorna. Ja. det är ju den mössan på armarna. Ja, jättemärkligt. Och det är inte snyggt. Nej, det är inte. Nej, så Belgiens tröja får... Men deras borta tröja däremot, Jals. Håll med mig. Belgiens borta tröja. Är den sexig? Den beställde jag. Den vet inte hur det ser ut. Vi kanske kan be Harry ta ut en bild på den. Den är där ute någonstans. Den är otroligt snygg. Den kanske är otroligt snygg. Givetvis med Mertens på ryggen. Min lille. Din lille Mertens. Din lille Mertens. Jag älskar honom. Som kallas för. Vad fan är det? Chiro, eller hur? Chiro Mertens. Chiro Mertens. Jag vet inte om vi har... Det kanske man inte får, men det är det som det är liksom... Det får man väl. Ja, Harry letar. Victor skriver att det känns som att Jalkemo har en flamesmössa. Ja. Ja. Nej. I alla fall på... Så här, han hade på sig det till och med på jumpan, du vet. Han tog inte av sig den. Ja, aldrig burit med sånt. Men vad står på schemat? Ska vi snacka lite om VM? Kasta stil om tjejer. Ja, bra. Vi kanske ska gå in på det faktiskt. Kalle, vi tar och skickar upp programmet Såltider då. Och så ska vi prata om vad vi ska ta oss an idag. 0-0 är det som vanligt veckans snackisar. Och så ska vi prata om Europalottningen. Det lottades ju Champions, Europa och Conference League i veckan. Och sen 10-0 då kommer Petter Landén hit och ska prata VM. Han har ju, lik dig, Svanen, gjort en podd inför VM. Gått igenom alla lag och grupper så att Petter har också bra koll.
11.00, då ska vi snacka Big Nine och kolla lite på våra fantasylag där, Big Nine eller ATG-gängen. Och sen så har vi trekamp 11.20 och vi vet ju att den kan ta... Vad är det? Har du tre raka segrar? Overkligt. Men okej. Okay. Helt ställd. Jag förstår inte att det är möjligt. 11.20 så ska vi köra trekampen. Det kan ju ta längre än 25 minuter. Så att vi får se om helgen Södra kickar igång här då 45. Så min känsla är att det kan bli lite övertid när man ser det här körschemat. Ja, så är det. Mm. Så är det. 12 är vi nog inte klara idag. Det är bara en spontan känsla. Jag tror inte det heller. Sen är det också årets sista. Mm. Så kanske att skylten ska upp. Precis, jag var såhär, vilken, är det någon specifik? Nej, alltså absolut. Sen så har ju vi spelat fantasy, både Premier League och ATGs, men också Allsvenskan fantasy. Vi har gjort ett program på det, Svanen, du checkade ut i år, men du spelar ju fortfarande. Och har faktiskt gått, du gick bra i början, tappade, men sen har du gnetat dig tillbaka. Gnetar mig inte, alltså Svanens beryktade pannben. Hittade in igen. Ja, men hittade in. Speltid för pannbenen. Ja, jag tror att jag och Sabri har ju liksom, med våra vänner har vi en intern liga som jag tror att Sabri ledde i 28 omgångar. Men de två sista då, som var 29 och 30. Tackar, tackar. Men, gick man ju om. Ja, det är så. Ja, det var ju en ganska bra cash-liga. Så det var ju trevligt. Men vi har ju en person som heter Rasmus Johansson som har ett lag som heter Sista Bossen. Och vi gick ju igenom tabellen alltid varje vecka. Och Sista Bossen var ju alltid med och vi sa ju alltid att så här... Sista bossen kommer till slut vinna, för det är Sista Bossen. Och mycket riktigt så vann Rasmus Johansson med Sista Bossen. Så vi ska ringa Rasmus och snacka bara 5-10 minuter med honom. Okay. Och höra vad han, liksom, om hans säsong och pulsen innan sista omgången. Så ser det ut. Men jag gav dig en uppgift igår, Elkemo. Mm. Minns du det? Det var sent. Ja, det var sent. Ja. Men du löste det. Nej, jag gjorde jobbet. Du gjorde jobbet. Och det var att du skulle... Vi har ju vår power ranking-lista så här, som vi uppdaterar varje vecka, men du har fått ta ut en power ranking baserat på hösten. Ja. Bästa klubblag, alltså bästa klubblagen under hösten helt enkelt. Det var ju så här, ska jag göra att någon lämnar studion eller ska jag göra att någon inte lämnar studion? Det var ett val jag fick ta. Alltså, ska du göra bort det eller ska du... För en gångs skull syftar ju inte på mig. För mitt lag är absolut inte nej, med. Nej, ni är inte med. Det kan du avslöja. Liverpool är inte med. Men det är jävla skönt att vara utanför. AIK, Liverpool, inte. Djurgården, nära. Nosar. Ja, nosar. Vad titeln där som ställde till det. När vi pratar om den här mest välmående klubben, att Roma låg etta, var Djurgården högt upp på den just nu. Alltså. Högt upp, ja. Men om det är så att grafiken har alla lag med, då vill jag... Ja, men de har det. Ja, men okej, vi ska avvakta med den då, för det är kanske roligare om du bara betar av dem på femte plats, fjärde plats och sådär, så får vi se helheten sen. Har du, jag vet inte om Kalle, har du en och en, eller har du, körde vi alla? Men vi stänker att allt är på en lista liksom. Vi fixar en och en. Ja, okay. Ja, men då vi kör lite tempo. Ja, vi fixar det. Men då kan okay, du få... men hur ifall, innan du avslöjar femte platsen liksom. Ja. Hur resonerade du det här? Ifall du får liksom, vart började du? Vad vägde du in? Vad är viktiga faktorer när du gör din power rank? Alltså jag har ju gått på en blandning mellan hur jag högsta nivå, kvalitet, hur mycket man är bra i de viktigaste matcherna. Mm. Jag har såklart vägt in Champions League ganska mycket. Obviously. Men, och där är ju Napoli 6 av 6. Nej. Ni vann väl matchen mot Anfield? Ja, alltså det var ju en sån här vinstförlustmatch. Ja. Är du med? För att förtydliga här, och så hävdade Svanen att ni vann matchen på Anfield trots att ni förlorade matchen. Ja. Ja. För att... vad var ditt resonemang då? Nej, men att det är dubbelmöte. Alltså det var ju en ren och skär match. Napoli kunde ju torska med 3-0. Exakt, det var ju en match om första platsen. Och Napoli slutar ju med första platsen. Där. Ja, det jag fattar inte hur vann. Det är helt missat. Nej, men det är ju dubbelmöte, va? I och med att båda gick ju rent förutom mot varandra. Ja. Och då blir ju det liksom ett dubbelmöte där Napolis 4-1 ifrån första. Ja. Och så 2-0 torsken borta, det blir alltså 4-3. Okej, så du menar att vi avancerar från dubbelmötet. Ja, men vi kommer etta i gruppen, är du med? Så att vi vinner ju den matchen. Mm. I matchen mot Liverpool, i och med att vi 6 av 6 då. Mm. Ja, 6 av 6 i Nu har jag tummen upp här från Kalle också, så nu har vi. Men okej, du vägde in Champions League. Ordet är ditt. Ja, nej, men jag kommer inte ens ihåg vilka jag har som femma. Så vad kul! Real Madrid. Och kan ju tyckas vara lite häpnadsväckande. Man har ju kanske visat
mest storkukslugn av alla klubbar i europeiska toppfotbollen. Man går lite på halvfart, man var man 2 poäng bakom Barcelona efter senaste poängtappet och tog sig vidare i sin Champions League-grupp relativt enkelt. Men jag tycker inte att man har imponerat som man gjorde i våras, sen man är topp 5 i Europa. Jag tror att man kommer vinna mot Barcelona i längden, man kommer bli livsfarlig i Champions League, man möter Liverpool. Vi kommer komma in mer på det senare, men på storkukslugn och enkelhet så kvalificerar sig Real Madrid ändå på en femteplats. Mm. Mm. Alltså det känns ju snålt faktiskt, ja. Trots att jag... Snålt men ändå rimligt på något sätt. Alltså de leder inte sin liga. Och det är mot ett lag som har åkt ut lite grann. League. Så det är svagt. Ja. Och så är det. Ligger bakom ett lag som åkte ut Champions League. Ja. Ja. Och jag menar, i Champions League så är det ju något poäng. Alltså en torska borta mot Leipan och håller på liksom. Ja. Så att det har inte varit idel ros. Jag har en fråga till dig, Svanen. Förra säsongen, då sa du så här. Inför El Clasico. När Barça är efter klassiken, när Barça slog Real Madrid med 4-0 på Bernabeu, ja. Så hävdar jag då är Barcelona Spaniens bästa lag för att Barça slog Real Madrid. Och då sa du, nej, det är de som leder tabellen som är bäst. En tabell ljuger inte. Exakt, så Barcelona leder nu La Liga, men Real Madrid slog Barcelona. Just nu är Barça Spaniens bästa lag. Ja. Det är rätt tydligt eftersom att de ligger ju ett. Ja, nice! Det var bara det jag ville komma fram till. Så om inte Barça är med på den här listan så är jag ute och cyklar. Ja, det får man säga. Fast samtidigt, det här är dock en sammanfattning av hösten. Det är inte jag som har tagit ut den här listan. Ja, nej, men vi fortsätter. Men jag ville bara, det där ska vi klippa ut sen. Ja. Bara Barcelona. Barcelona bästa lag efter 11 omgångar. Fortsätt så. Det låter som Bayern. Nej, men det här kan väl ses som lite speciellt med nummer 4. Men här har jag väckt in Champions League extremt mycket. Man började ligan svagt. Men har studsat igång rejält. Och den här anfallslinjen som även ett landslag kommer ställa upp med typ exakt samma i VM. Fascinerande. Men här går jag bara på att man pulveriserar den överlägset svåraste gruppen i Champions League. På ett övertygande sätt och har studsat igång i ligan. Och därför går man om Real Madrid helt enkelt. Och Bayern München för mig är fjärde bästa laget i vår höst. Fan vad svårt jag ska ha med vår höst. Bara kolla ut i och för sig. Nej, det är vår. Det är vår, det är därför. Men alltså om man tar... Ja. Bra. Ja, Nej, jag tycker den är rimlig faktiskt. Ja. Alltså det är ändå Barcelona och Inter där. Det fanns lite frågetecken. Alltså att Barça floppar ju totalt. De utmanade inte ens. Men så jag håller med dig faktiskt. Och ska man vara helt ärlig... Sen är det ju tufft att det är så här, det är som du säger. De har ju haltat i Bundesliga. Men det är också Bundesliga. De kommer ju att vinna den. De kan ju dock inte vara bäst i och med... Hade de gjort det de gjorde i den här Champions League-gruppen. Men också haft liksom 9 poäng ner till andra platsen. Ja, då är det ju bara att sätta dem etta. Alltså de leder ju tyska ligan. Jo, men hade de toppat den med 9 pinnar? Och liksom, de har 4 kryss och en förlust. Det är jättemycket. Ja, det är det. De bara Bayern i det och halta lite. Jag trodde ni sa att de inte ledde. Men finns det inte någonting kring Bayern att trots att de, hur mycket de än hackar i ligan så vet man men att de vinner. Men förstår vad stav vet ju också om de vinner ändå. De sitter där, fan vad dåliga vi har varit. Och så toppar de ändå ligan. Ja. Irriterande. Det är ju samma, PSG är ju svårt att ranka på en sån här lista. PSG för att kvalificera för topp 5 ska ju gå rent i Liga och vinna en tuff grupp i CL. Nu torskar man mot Benfica på målskillnad och har väl... Nej, är de med? Är det då du menar att vi lämnar studion? Nej, vi får se. Han har kämpat med argumenten för att sätta Napoli 2 på den här listan. Nej, men det kan de ju vara. Men så här, Bayern München har haft lite, de har haft lite strul med ligalunket, men när har brunnit till på riktigt? Ingen bryr sig om Bundesliga. Nej, det också. Och jag menar, när de har så här, mött Barcelona och Inter återigen, så Barcelona har inte haft en suck. Inte Inter heller. På 2 möten, så nej. Jag gick in på tyska, de har alltså gjort 47 mål på 14 matcher. Det är okej. Okay. Det är ett snitt på över 3 per match. Och Carl skrev där i chatten att Arsenal kan inte vara för Bayern München och Englands runket gått för lugnt. Långt. Men släng upp nummer 3, Kalle. Gunners, eller?
Jajamän. Nej, men vilken säsong de gör. Och alltså, så innan han drog upp listan så citat Jalkemo. Jag väckte in Champions League extremt mycket. Nej, men alltså här kan vi ju inte väga in Champions League. Då måste vi gå på vad man ser i ligan. Och Arsenal har alltså en förlust och ett kryss. Man har vunnit XG i 13 av 14 matcher. Man är precis så bra som tabellen visar. Det är bara tråkigt att vi har snuvats på matchen mot City för att den där jävla drottningen skulle gå och dö mitt i allt. Men jag är helt otroligt imponerad av Arsenals lagbygge som Arteta har fått ihop. Man har varit extremt skonade från skador och enda förlusten är mot United när Thomas Partey är borta från det där mittfältet. 8 av 11 spelare har spelat på alla Premier League-matcher och det är det som krävs. Alltså så här, får man ihop det så är man så här bra. Jag tycker det är säsongens absolut största överraskning. Jag tycker man är solklar på så här högt på powerrankingen. Jag hade köpt en femte plats. Jag hade köpt en femte plats. Kan inte köpa topp 3 när man inte spelar Champions League. Kan inte göra det. Men, kan å andra sidan, du sa också att tabellen ljuger inte. De är etta i England. Absolut, de är etta i England. Mm. Men alla de andra lagen de tävlar ju också i Champions League. Mm. Tänk om de hamnar i en grupp som de vill ta sig vidare. Jo, men det där är ju från förra säsongen. Alltså, då väger man in hur de presterade förra säsongen. Alltså Arsenal som de spelar nu hade ju gått vidare i... Ja, men då hade de varit slitnare i ligamatcherna. Exakt. Det hade kommit något poängtapp där och sådär. Så att... jag kan förstå att Arsenal... Så som de har sett ut ska vara med. Men jag kan inte riktigt. Det är lite så här. Många som skriver så att Bayern München och Real Madrid är ett bättre Arsenal. Om de skulle mötas, absolut, det är möjligt att de vinner. De är favoriter. Men det här bad det summera hösten. Och över hösten så... Det är ju som Napoli. Mot Arsenal kanske man skulle vara oddsfavoriter. Mot de andra tre lagen på den här listan så är de inte oddsfavoriter. Då skulle de också vara för Napoli. Vi måste fortfarande gå på hur det har sett ut i ligan. Ja, herregud. Folk missförstår det i sådana fall. Det är ändå kul så här. PL är ju Sveriges överlägset... populäraste liga, men fan, det är hög svansföring på de som hatar PL när man hyllar PL. Det hörs. Söderqvist har tog. Det är versaler. Jag tycker ändå att man väger tungt att de inte lirar i Champions League faktiskt. Alltså kollar vi matcherna i Europa League mot Zürich och Bodo Glimt, då luftar de nästan hela laget. Det betyder alltså, de spelar inte två matcher i veckan, de här gubbarna. De har bara spelat en, och det är Premier League. Så lite där måste man ju ändå väga in. Torska mot PSV Eindhoven. Jo, men vilka var det som spelade då liksom? Ja, men det är lite det också som du är inne på, Jalkemo, att 8 av 11 hade startat samtliga matcher, sa du det? Ja. De har ju verkligen hittat, Arteta har verkligen hittat sin 11 nu, men truppen är ju ganska tunn. De ska rotera. Det är bara att konstatera. Jag håller med, men jag tycker inte att vi kan... att det ska vägas in att man till skillnad från andra lag har spelat bästa laget i ligan varje match. Mm. Det är ju något bra om man har möjlighet att göra det. Sen absolut, Champions League ska vägas in, men jag tycker Arsenal har varit helt fenomenala i år. Känns inte det? Jag tror att Christian Borrell brukar nämna också att han uppskattar när tränare hittar sin elva. Känns inte det som ett framgångsrecept rent generellt? Alltså Liverpool, när ni har varit som bäst, då har det ju varit samma spelare, samma fronttrio. Alltså Real Madrid har ju alltid haft sin trea på mitten och ja, men Benzema och gänget där uppe som har liksom varit ganska konstanta. Barca när de var som bäst, det var ju konstanta trion på mitten. Och alltså så här, man måste ge spelarna en tid att spela ihop sig. Ja, alltså, det är bara så här Pep Guardiola som är motbudet typ. Man kan rotera vissa spelare. Ja, och sen vinner de aldrig Champions League. Ja, de vinner ju aldrig Champions League. Ja, men Klopp när Liverpool var som bäst. Spelade ju samma elva hela tiden. Ja, men det var det med typ Pep i det här fallet. Han har ju för många bra spelare. Misstänkte det. Han måste ju rotera för att Foden har ju varit magisk. Men Grellan kan ju inte heller bara sitta på bänken. Han måste ju hålla honom lite het. Mahrez lika så. Det är ett lyxproblem för Pep, men jag tror det är därför han... Jag tror många... Alltså jag tror Klopp också hade väl haft den bredden och liksom Ten Hag och allihopa, så... AT skriver, de har inte roterat supermycket i Europa League. Läs på. Vira, Eleni, Lukanga, Nelson. Exakt. De har ju roterat varenda match. Holding, Tierney. De har spelat så här 3-4 ordinarie varje match. Så det är att rotera om man byter ut 7 spelare, då vet jag inte vad rotera. Jag vet inte om det är någon som har sagt just supermycket, men rotation har skett. Det kan vi konstatera i alla fall. Ja, men så gillar jag att folk inte så här, som någon som skriver här, när Arsenal står som ligavinnare i maj. Ja, men det räknas inte, för de spelade inte bästa laget majoriteten av matcherna och hade inte CL. Alltså det är inte det den här listan är. Nej. Det är ju en power ranking. Exakt. Vilka har varit bäst under den här hösten? Det betyder inte att
över en hel säsong så är Arsenal det bästa laget i Premier League. Det får vi ju se liksom under den här hösten. De här, hur många omgångar har spelats i Premier League? 13, 14? Ja, det är luddigt som en och en halv inställd, ja, men 13 typ. 13 omgångar. Ja. Ja, det är där, vi har liksom, ju också en sån här lista ranka. För att någon ska ta ut den och vi ska kunna hacka lite på det. Det är därför ja, det, är det blir liksom. Men okej, okay. Vi ska gå vidare. Jalkemo uppe på hojen, vi hojar vidare. Vi hojar vidare och innan vi gör det så ska jag bara påminna om, precis som vi själva skriver där, att vi kör ju också från 13.00 idag så kommer vi köra en watchalong här i studion. Då ska vi följa Premier League-matcherna. Det börjar med City mot Brentford. Napoli Udinese 15.00. Det börjar med City mot Brentford och sen 16.00 du kan så få är en datorskärm om nu med. En jävla massa matcher och vi kommer ha Svanen med oss i tanken. Och på en skärm, Napoli Udinese. I tanken. Nej, det är klart att vi måste sätta på Napoli. Det är ju mellan matcherna. Okej, okay, ja, gå absolut. Ut ni och ät, då sitter jag kvar där. 15.00. Är det du som kommenterar? Ja! Ja, då kör jag ljud på. Ja. Kör din egna lilla Sabri kommer sitta här 15.00 och följa Svanen. Vi andra kommer ta en break, men vi kommer rulla på i alla fall. Så 13 till ungefär 18, då är det watchalong. Så att vi kör weekend 12, en timmes paus, häng kvar, käka lunch, återkom, kolla matcherna med oss. Enkelt. Mm. Plats nummer 2. Napoli! Vilket skämt. Du tycker inte det här. Du vill ju bara giddra. Jo, men jag vet vad han kommer väga in. För i ett dubbelmöte mot City vinner ni inte. Nej, men det har vi ju inte gjort. Han kan inte väga in ett resultat som inte finns. Det är det jag gör här. Vilken snubbe. Ah, okay. Och att han tycker att jag håller lite sämre nivå. Det ska bli intressant att höra hur den här motiveringen lyder. För det finns liksom... Det går inte att göra mer än så här. Nej, det blir svårt. 12-2-0. Mm. En torsk i år mot Liverpool. Bästa laget i Champions League. Mm. Inga var det bättre. Nej, okej. Okay. Ni har ju mött 3 pisslag. Vad ska man göra mer än att sätta dem då? Nej, men alltså, det är inte så att vi har spöat Ajax med 1-0. Alltså det var 6-1. Ja. Det var Liverpool 4-1. Nej, men vad fan, du har suttit och hyllat Napoli första halvtimme i 3 avsnitt idag. Jag känner det är dags att komma ner lite på jorden. Kom. Ja. Nej, men alltså, så här, det är lättare för mig att argumentera om ettan. Alltså så här, jag tycker att höjden Manchester City har visat upp. Fine, man har några poäng. Ja, alltså galna 0-0 mot FCK. Ja. Alltså det ska man med sig liksom. Det är ett starkt resultat. Ja. Det var ju i och för sig ett roterande... Det var ingen hålla. Nej, det var Riyad Mahrez. De är ju dåliga utan hålla. Det har vi konstaterat. De som spelar roterat. Ja, de har roterat, ja. Exakt. Nej, men alltså jag håller Manchester City som världens ganska tydligt överlägset bästa lag. Alltså dels prestationer, man kommer vinna ligan, de här poängtappen man har 3-3 mot Newcastle, man har 1-1 mot Villa och sen torsken på Anfield. Så man har alltså 3 poäng mindre i ligan än vad Liverpool, än vad Napoli har. Utöver det så vinner man sin Champions League-grupp som är tuffare än Napoli. Man har Dortmund och Sevilla. Vänta, Sevilla är nästan jumbo i La Liga. Ja, men det, där finns också, det är ett bra namn. Där finns också FCK. Som gjorde 0 mål. Alltså FC Köpenhamn. Gjorde de det till slut? 0 mål. Nej, de lyckades göra mål. Ja, fuck. Nu ser City nolla dem. Pissgrupp. Alltså, City hade den i särklass enklaste gruppen. Alltså, jag måste bara säga så här. Jag tycker att det är lite hårt mot Napoli. För att vad skulle Napoli mer kunna göra än det de har gjort för att vinna den här listan? Nej, men hur kan man vara bättre? Slå liv... Just det, förlåt, ni slog Liverpool. Ja, exakt. Nej, inte bara slog, de där alltså, för det nedra. Nej, men alltså, Napoli 3 poäng mer än vad City har i ligan. Och man, ja, men man båda vinner grupperna i Champions League. Alltså, där är vi likvärdiga. Och jag ser City som ett bättre lag, som jag ser på fotboll. Man har gjort världens bästa lag till ett ännu bättre lag genom att ta in världens bästa fotbollsspelare. För mig just nu är Erling Haaland. Det är en maskin. Och jag kan inte se att man inte vinner Champions League i vår. Nej, men nu kollar du, när du gjorde 2:an och 3:an, då kollar du ju långt fram. Till exempel med Arsenal, då kollar du bara vad de gjort här och nu. Du tror ju inte att de räcker hela vägen. Det var en sak jag la till. Aha. Mm. Men, det är ingenting med bedömningen. Jag håller lite med att, liksom, så här, vad mer ska Napoli göra? De har inte torskat en match i ligan, de leder. De gick rent i en tuffare grupp än City, inte helt rent. Jag håller inte med om den här sista matchen på Anfield. Enligt mig förlorar ni. Så, ja. Men... Fan, det sticker ut den där. Nej, men han tror ju på det starkt själv. Han tar det som en seger. Det var ju en icke-match liksom. Nej, det var ju. Men, ja, men vad mer ska man göra för att mäta på listan då? Förutom att vinna sin grupp och inte torska en match. De leder ju alltså inte ens ligan, men har tydligen varit höstens lag.
Visst. Det måste ju ändå väga in att de inte alltså, leder, de leder inte ligan, men har tydligen varit höstens bästa lag. Visst leder Napoli ligan med typ 8 poäng? 8 poäng ner till 2-an leder de. Det är galet, vad är det för liga? Och då har de alltså spelat, alltså de här tuffa matcherna de har haft hittills i ligan. Det har ju bara varit på bortaplan också. Mm. Man har ju inte haft någon av de här på hemmaplan. Men vilka är de tuffa matcherna? Är Juventus eller? Atalanta borta, Milan borta, Lazio borta. Det har ju varit Milan, Chelsea, 0-6. Ja, men vad, sitter du inte ens mött Arsenal eller? Ligger ändå efter dem. Alltså. Jag uppskattar provokationen att placera Napoli på andra plats, men jag förstår att du tycker att City är ett bättre fotbollslag, men Napoli det tycker har, ju jag med. Ja, precis. Alltså, men Napoli har varit höstens bästa lag i Europa. Hands down. Det kan vi inte men, säga något annat. Lite. Jag måste ändå sticka in med Svanens lag Benfica. Ska de inte hitta in jo, på en topp 5? Alltså de vinner sin grupp över PSG. Vilka ska du peta här då? De vinner, men de, alltså, såhär, alltså, de jag hade en slag. Ja, vilka ska du peta här Arsenal. Av de här? Arsenal ska inte vara på topp 5. Nej. Det är så fint att man dunkar upp den här listan och sitter i den här tröjan också. Som det sticker i det. Nej men alltså Arsenal kan inte vara på en topp 5 enligt mig. För att de är inte med och tävlar på. Men man leder ju ligan, då är man Englands bästa lag. Ja då är, exakt, grattis till det. Men Europas bästa lag när man inte ens tävlar i Europas största turnering. Så City kan inte vara med som ligger efter Arsenal som är Englands bästa lag. Jo, de kan vara med på en lista. Nu är det ekvationer, nu är det okay, Pythagoras sats och om du är på andra plats i... Jo, men om man är Englands bästa lag, yeah. Då borde man ju vara före Manchester City på en lista. På den här hösten? Ja. Inte när du inte spelar i Champions League. Som Europas bästa lag. Okay. Gör! Okay. Europas bästa lag spelar i Champions League. Men det är dit alla de bästa lagen går. Men då är City sämre än Englands bästa lag, då ska inte City heller vara toppen. Jo. Och Barca ska vara före Real. Nej, för de åker ur i Champions League. Rörigt nu. Men de är ändå Spaniens bästa lag. De leder den spanska ligan just nu, så att uppenbarligen så är de Spaniens bästa lag. Men de är sämre än Real Madrid. Ja. Det är den spanska ligan, så är de uppenbarligen det. Det är så nice. Det är underbart när det är snurrigt tycker jag, och det blir kul. Men vi ska faktiskt ta och gå vidare från listan. Men, vadå? Okay, ja, men, säg. Du vill ha det. Nej, men jag kan ändå tycka du att... Du förstår ju vad jag menar. Jag förstår vad du menar, men det är också höstens... Jag fattar också, vi gärna spara. Exakt, ja. Vi pratar ju höstens bästa lag. Jag menar, Benfica, dels att... För där pratar vi tuff grupp. Mm. Okej, förutom Maccabi Haifa, men där har de ändå visat att bortamatcherna var ganska tuffa. Men de vinner gruppen före PSG och Juventus och leder ligan med 8-10 poäng. Mm. Alltså vi bara pratar, det är klart att Benfica i längden inte kommer gå och vinna någon Champions League. Men vi pratar ju bara höstens power alltså, ranking. Jag tycker att du gör ändå ett bra case, just att de vinner sin Champions League-grupp före Juventus och PSG. Ja, och de vinner den och är obesegrade i... Alltså, jag vet inte, de kvalade ju in till Champions League. Jag har för mig att de gör mest mål av alla också i gruppspel. Det är så jävla chattromantiserande om jag skulle ta med Benfica så sitter alla där och han breddar alltså, sin syn! jag tycker så, men det blir ju provocerande som helst. Vi gillar att säga vad du tycker, men det hade ju varit rätt eventuellt. Det hade varit rätt. De är obesegrade, ja. Benfica, och toppar ju också, jag tror att de toppar portugisiska ligan typ på samma sätt som Napoli toppar Serie A, 8 poäng eller någonting. De har faktiskt kört över, och då är det också ett lag som har tappat, de tappade ju Darwin Núñez inför säsongen. Så det är jävligt imponerande det de har gjort. Alltså. Mm. Vi måste gå vidare, för jag har mycket som vi ska vilka prata om idag. Vilka fick de i Champions League? Vilka då? Benfica. Jag har det här. Och vi kan gå vidare till. De fick Klubb Brygge. Då är de i kvartfinalen. Ja, precis. Men den matchen kommer Klubb Brygge dock gjort det bra. Nej, jag är inte med i något slutspel. Nej, okej. Lugn. Det blir ingen... Nej, det tror jag. Jag gjorde inte slutspel förra året. Ja, fan mörkt. Ja, det var ju rätt roliga matcher och Sabri, hur känner du för att möta Real Madrid? Tack för visat intresse i Champions League. Nej, det var kul så länge det var. Europa, nej. Det är jag som får taxi. Ja, det är du som har skickat dit oss också. Så. Nej, men det är så... Alltså, du vet, det finns ju supportrar, Liverpool-supportrar som är jävligt optimistiska. Men du vet, Real Madrid, det är så... Jalke har redan lagt ut texten. Det är ändå ett lag som på något sätt bara kan lunka fram, som inte liksom, de har inte ens visat sin högsta nivå. Men det är också det laget där du är bättre. I hela matchen är du bättre, men du vinner inte. Du går inte vidare. Chelsea var bättre, City var bättre, men Real Madrid slog ut dem ändå. I finalen, ja, Liverpool var bättre, Real Madrid vann ändå. Så du vet, där,
Och att det finns den här, ja, nu har vi inte vunnit på ett tag mot Real Madrid. Det sitter ju också i skallen. Ska de prata om revansch igen? Vi kan inte prata mycket mer revansch. Vi har fått stryk 3 gånger i rad. Alltså det, nej, det, jag vet inte vad som kanske kommer in i januari. Men det känns ju som, alltså det var verkligen en mardrömslott. Jag hade tagit vilket annat lag som helst. Jag hade hellre mött City. Alltså Real Madrid var det sista laget. Handen på hjärtat som jag ville möta. Men det är ju liksom Champions League. De är ju Champions League. De vinner de här matcherna. Nej, men vi jobbar ju i skador i VM, så kan vi ha en chans. Ah, de har förmåga att vinna fotbollsmatcher, och det är jobbigt. Det är läskigt att möta. Jo, och sen har de det här lilla psykologiska på oss. Så nej, den matchen blir jävligt jobbig. Och sen tror jag, alltså, jag hade velat... Nu kommer vi två, så alltså, vi måste ju börja hemma. Men jag hade ju hellre avslutat hemma. Svane, du får säga procent här på alla matcher som vi kör. Vad har vi? Förra året ropade jag ut vinnaren. Ja, det kunde du få göra nu också. Satt ju Real. Vilka vinner då? Nej, jag skojar. Nej, men det kanske är City eller Bayern. Bayern München vinner. Bayern München vinner, okej. Okay. Oj, oj, oj. Men Real Madrid-Liverpool? Real Madrid-Liverpool. Vågskolorna? 70-30, Real. Det kommer väga tungt att avsluta på hemmaplan. Tror du han har Liverpool som... Liverpool, fråga Liverpool-Real, så är det 70-30. Ja, nej, alltså 70% på Real Madrid. Det är att avsluta hemma i Kia. Alltså. Om ni reagerar på någonting får ni hojta till här då. Nästa match i Klubb Brygge Benfica. Vågar jag säga att jag reagerar på 70-30 eller ska jag vara tyst? Nej, säg! Nej, alltså jag tror att Liverpool kommer göra en väldigt bra vår. Det här VM-slutspelet kommer helt perfekt för Liverpool. Trent kommer inte spela, Robertson kommer inte spela. Salah kommer inte spela. Thiago kommer inte spela. Henderson kommer inte spela. Fabinho. Diaz, Jota kommer tillbaka. Fabinho kommer inte spela. Man är ett av de lagen som kommer vara mest utvilade efter VM. Och schemat vänder, man får tillbaka spelare. Så jag tror Liverpool ganska enkelt kommer sluta på 4 och blir livsfarlig i den här matchen. Folk underskattar Liverpool extremt. Real Madrid är svinbra, men kollar man på deras stomme, Kroos, 1 år äldre, Modric, 1 år äldre, Benzema, inte samma flärd som man hade förra året, 1 år äldre. Sen Tchouameni och Kamavinga blir 1 år äldre på en positiv bemärkelse, men... Jag tycker folk underskattar, jag är inne på som du, att Real Madrid har fördel för att man avslutar på Bernabéu. Hade Liverpool avslutat på Anfield hade jag hållit dem som knappa favorit i den här matchen. Skulle du säga 60-40 då, eller? 55. 45 till Real. Klubb Brygge Benfica. Där Klubb Brygge har gjort det bra, men vi har redan hyllat Benfica. Och landar vi här? Ja, nej, Benfica kommer gå vidare. Kan det inte vara en liten Ajax-grej här? Benfica gör som Ajax förra året, bara skärmar alla, krossar slutspelet och sen åker man ut mot ett pissgäng i åttondel. Men Klubb Brygge var ju typ ett av de första lagen. Det var typ Klubb Brygge och Napoli som var först och var vidare. De gick ju rent första 4. Ja. Gjorde det helt otroligt jävla. Men det är inte 0-100 här. Det finns ju lite möjlighet. Ja, nej, alltså så ger de 20%. 80-20 Benfica. 80-20 Benfica skulle jag säga. Alltså Benfica är, den gruppen har jag fått kommentera en del. Och Benfica är otroligt jävla bra. Alltså. Som då, alltså de lekte med Juventus. Stundtals hemma mot PSG så var det liksom, PSG fick springa och jaga boll. Liksom. Såg ju vi på målservice, Axel. Ja, det gjorde. Otroligt. Messi gjorde ett ruskigt mål. Vart vill du gå vidare? Ja, det gjorde han. Kommenterade jag också. Ja, det gjorde du. City-Lajpan. Ja, City-Lajpan. 70-30, 80-20 där någonstans på City. Mer 80-20. 90-10. 70-30 är lite lågt, va? Eller alltså... Så Leipzig har lika stor chans mot City som Liverpool har på det. Ja. Nja. Alltså jag vill ju väga in att City så här. Jag vill ju väga in att City är ut... Alltså i Champions League när det vankar slutspel så har ju City... Den ständiga choke-auran. Alltså det har de ju. De krånglar ju till det för sig. På något jävla sätt. Kanske Leipzig. Inte mot Leipzig. Men jag tror absolut inte att de vinner borta mötet i Tyskland med liksom 3-0. Och sen hemma med 4-0. Det tror jag att de kan göra. Alltså Leipzig är bra. Ja, det är ingen fel på dem. Men City är ju... Ja, de är ett nummer större. Milan-Tottenham. 50-50. Helt avgörande i de här matcherna. Båda de här lagen är så extremt beroende av sina nyckelspelare. Alltså är Son eller Kane borta, då kastas ju alla de här procentsatserna om. Detsamma gäller Milan med spelare som framförallt Rafael Leao och Theo Hernandez. Alltså är de borta, då är det nattsvart för Milan. Och i och med att matcherna ska spelas i februari, vi har en bit bort, det ska spelas VM och hela den grejen. Så
Och att så här, båda de här lagen har också haft lite... Leao har inte alltid kommit ut i startlinjen. Det har varit lite skadekänningar på honom. Och Giroud har varit lite in och ut med skador och avstängningar och allt möjligt. Och Tottenham har haft sina problem med framförallt Zlatan. Zlatan kommer att avgöra det här. Ja, det hade varit mäktigt. Det blir en jävla match. Det är en av dem jag ser fram emot mest. I och med att Conte ska tillbaka till italiensk mark. Han vann, senast han var där vann han ligan. Men han har vunnit ligan med Juventus och Inter. Mm. Och nu ställs han mot Milan. Så att det kommer bli en jävla match. Men jag säger på förhand 50-50. 80-20 Tottenham. Nej, jag skojar. Nej, det är lite som du säger också. Att man får nästan göra det här igen sen efter VM. Någon månad innan bara. För ja, men du vet, City är ett sånt lag. Ja, visst, det är Håland. Men i övrigt så är det så här. Det spelar typ ingen roll om de har en eller två skador. Det finns gubbar att ersätta. Mm. Tottenham och Milan är verkligen extremt beroende. Vi bara kollar på båda lagen. Alltså Milans insats mot Chelsea är de extremt skadebenägna när de mötena inträffar. Yeah. Tottenham nu, vad har man? Man har tre förluster senaste fyra i ligan. Och sen så gör man den där mirakulösa vändningen mot Marseille. När man är utspelad i 45 minuter. Yeah. Och den är Dejan och Richarlison har varit borta. Resten yeah. är liksom... Och så gick ju Son sönder mot Marseille. Ja. Och då ser man ju att då kan de inte spela fotboll. Man är direkt svaga. Ja. Frankfurt mot Napoli. Ja, 60-40 Napoli. Oj. Inte mer. Nej, alltså Napoli har ju också... Har City choke aura. Så har ju Napoli i choke-laget nummer ett. Sen är jag så här, en viss del av mig vill ju att Napoli ska åka ut ganska tidigt. För att Napoli kommer ju inte vinna Champions League, det fattar ju alla med två hjärtan. Ni har ju redan vunnit ligan. Och jag vill verkligen att Napoli ska vinna ligan, såklart. Alltså, så att fan, ska vi inte åka till Neapel då, eller? Åh fan, att vi ska. Sjuka med det sista, då är de etta på power. Frankfurt ligger ju fyra i Bundesliga. Ja, men de så det är ju dåligt lag liksom. De var ju, alltså, de vann ju Europa League förra året, så de har ju... Exakt, en, ja. Alltså, slog de ut något spanskt lag, va? Hur de det? Mm, tror jag. Ja, men de hade två hemmamatcher, så det är klart. Ja, de spelade dubbla hemmaplan där. Alla trogna Barca-supportrar sålde sina biljetter. Ja, men det var lite inställning. Inflation. Det var faktiskt en bizarr upplevelse. Ja, det var helt tog över Camp Nou. Nej, och det är också en faktum man ska väga in här. De har aldrig varit i Champions League tidigare. Nu är de i Champions League. De tar sig vidare från gruppen. De kommer ju komma med 40 000 tyskar ner till Neapel. Det kommer koka även på hemmaplan. Ja, det är en jävla publikmatch. Det kommer bli en jävla publikmatch. Och att så här, jag vet hur Napoli funkar. Att de har en chokar i sig. Undrar hur tyskar är sådär. För de har ju liksom, de är kända för sitt bortafölje. Engelska lag överlag är jävligt rädda för att åka till Napoli. Sen om det är en myt eller inte, den diskussion ska vi inte ta. Men undrar hur mycket de kör. De kommer nog åka satan. Alltså, Frankfurt är alltid typ där jag mellanlandar när jag flyger till Neapel också. Det kostar, så jag gissar att det kostar typ 5 euro. Ah. Typ Europas största... Ja, ah, exakt. Mm. Ja, Dortmund-Chelsea. Svår alltså. 55-45 Chelsea. Alltså Chelsea, jag tycker inte Chelsea ser bra ut. Alltså. Chelsea under Potter har inte... Nej. De har vunnit matcher, men de har väl inte men övertygat. Men det ser inte bra ut alltså. Nej. Inte, och det är man ju inte så missnöjd med. Grejen med Chelsea, alltså så här, det ser inte bra ut. De är direkt, har ingen nia. De är direkt dåliga, de saknar nia. Ska bli kul att se. Det är mycket snack om att Nkunku från Leipzig har skrivit på ett pre-contract till nästa sommar. Att man kommer försöka gå för honom redan nu. Ja, men det är ju typ, det är ingen nia. Ja, men det är en sån spelare som har 1000 spelare. Havertz, Mount, Pulisic, Ziyech. Alltså så här, det finns många Sterling. Men alltså jag tycker att det syns. Får man tillbaka Chilwell och Reece James så är ett annat lag. Även Kanté. Det är tre jävligt viktiga spelare. Ja, och även där. Alltså lite så här oddsen eller procentsatsen på Chelsea höjer jag nog ifall de här gubbarna är tillbaka. För Dortmund ska väl sägas också att det är inte Haaland Dortmund som ska ut och spela den här matchen. Bayern leder ju faktiskt Bundesliga 5 raka segrar. Sen är det Union Berlin som har gått starkt. Och sen Frankfurt på 4:e plats, Leipzig på 5:e plats och Dortmund på 6:e plats. Ja, så det är ett svagt Dortmund. De torskade igår också. Vet ni vilka som ligger 3:a? Lite skiss. Ja, de lagen? Nej, jag nämnde inte det här laget. Han lämnade inte. Nej, de ligger 7:a efter att bara sa något. Nej, det är Freiburg. Just det. Jäklar, det kommer jag på nu. Så det är Union Berlin och Freiburg efter Bayern München. Vi sen pratade om dem i och med att de har en japan. Okej. Okay. Som vi, ja, Totski Balutski. När ni var inne på Japan. Vi var inne på Japan och fingrade lite grann. Så. Ja, men det kan bli jämn match då mellan Dortmund och Chelsea. Japan har ett kul lag, men vi kommer komma till det. Vid 10 så kommer Petter Landén och då ska vi prata fotbolls-VM. Ja. Inter-Porto. Oh. Det här är ju en lite halvläskig match. Alltså i och med att Inter
Jag hade gett Inter favoritskapet tydligare ifall Inter hade avslutat på hemmaplan. Nu avslutar de ju på bortaplan, vilket är lurigt. Och Porto är starkare än vad... Ett Europalag. Ja, de är bra i Europa. Och Inter är än så länge inte så starka i Europa. Ju liksom. Även om de löste, de hade ju en ganska lätt grupp. Inters säsong är lite svårläst. Ja, den är jättesvårläst. Alltså. Den är jättesvårläst. Mm. Jag tycker att den här är, jag tror att den här är jämnare än vad man vill få det till. Så att, men jag säger 55 på Inter. 45 Inter är ju lurig också. Alltså, det var ju som förra året. Man gör en ganska svag säsong i Serie A. Man är inne i en dålig period. Men match är dubbelmöte mot Liverpool. Man är riktigt fina. Alltså. Alltså, man har ju höjden. Men de är ju, alltså, de har ju smeknamnet Pazza Inter, galna Inter av en anledning. Och det är ju för att, alltså, som du är inne på, att så här, förra året gör de typ en lika bra säsong som året innan, men de hamnar i en formsvacka i ligan. Nej, i samband typ med rent också. Ja, då går Milan rent, så att egentligen gör de ingen dålig säsong. I år gör de en ganska dålig säsong, men då löser de gruppen i Champions League där Barca finns och är vidare och sådär, så att man blir aldrig riktigt klok på det här jävla Inter. Men känslan var ju med Inter att när de vann under Conte, att liksom Juventus var på dekis, Napoli utmanade aldrig, Milan hade en ålders, att det liksom skulle vara en dynasti, att man skulle vinna, nu kommer fem raka. Ja, men nej. Icke. 55-45 Inter fördel. Ja, PSG Bayern München. Det är fint att PSG får den här med sista målet. Det är så på att Benfica vinner gruppen på fler gjorda borta mål. Man går alltså från Club Brygge till Bayern München. Då får PSG istället för Club Brygge. Och så maskar ju Marquinhos med 2 minuter kvar. Den frisparken tog ju 1,5 minut att slå. Ah, ja. Så ingen som meddelar att, vet du vad, det är vi två. Vi borde kika på att vinna gruppen. Bayern går ju vidare. Alltså jag kan inte se det här på något annat sätt. När de får avsluta men, på hemmaplan. Vad landar vi för procent? Där är det tajt. Ja, här är tajt alltså. Säg 80-20. Det är en så här rött kort som spelar roll här. Det kommer vara på någon så här riktiga marginaler. 60-40 Bayern. Jag tycker det är fel. 55-45 skulle jag kunna köpa. 60-40 Bayern. Avsluta hemma. Maskinen. Får jag komma ihåg att... Jag lägger den på 50-50. Nej, det är svårt med PSG, alltså från trion ser bättre ut än någonsin, men samtidigt där bak, det mindre namnkunnigt, är ett bättre lag för att det, liksom, de här, alltså så här egona har försvunnit, jag vet inte, och tränaren, nej, men man så här, det jag såg på PSG. Och så här, det jag såg PSG göra i Champions League den här säsongen, dubbla kryss mot Benfica, alltså det... Då är man inga, alltså jämför med det Bayern gör mot Barca. Någon alltså, Lirobel skriver att Neymar kommer vara borta, han är alltid borta. Ja, det är ju väl karneval då. Det är Syrans första och grejer. Och jag menar PSG, eller Bayern München lägger i liksom tvåans växel och städar av Inter och Barca. Mm. Alltså enkelt bara, så hej då, ha det bra. Så att, jag vill ändå så här, mest rutinen, avsluta på hemmaplan. Det är lite för mig, och PSG också, det är chock. Det är show. Vill du säga något? Nej, men de är bra Bayern, men jag tror den här avsaknaden av Lewandowski kan störa dem lite här i när det kommer till de här riktiga stormötena. Den här jävla Choupo-Moting. Han öser. Som ryktas till United, va? Han öser ju. Vi ska ta och ringa Rasmus Johansson nu och se om vi får med oss honom. Men vi får gå in mer på Europa League och Conference League-lottningen sen också. Nu vet man ju inte exakt vilka, eller bara, man vet ju vilka Djurgården kommer att möta vinnarna. De har tog sig vidare till... Men det lottas ju, vi måste ju nämna att de har ju inte fått sitt motstånd än. Det lottas ju sen. Jag vet, men jag menar bara, är det inte så? Ah, de har inte ens fått... Nej, de har inte ens fått träd. När kvartsfinalen lottas, okay. Lottas ju kvart och semi. Okay, alltså, okay. Åttondel. Nu är det någon så här kval till åttondel. Åttondelen, den lottas ju för sig. Hela vägen. Ja, nu pratar du Champions League. Är inte Europa League samma sak? Vi pratar Conference League. Ja, nu pratar vi Conference. Här har vi Conference. Jo, men Europa League och Conference League är ju samma. Det här är ju samma som Europa League, samma system. Nej, Europa League är ju direkt åttondelsfinaler. Nej. Är det inte? Det är sextondelsfinal nu. Tvåan i Europa League-grupperna möter treorna i Champions League-grupperna. Ja. Och det är en sextondel. Arsenal exempelvis som vann gruppen är redan klara på åttondel. Ja, men de till exempel, inte fått till exempel, då, exakt, till exempel då Barcelona som kom trea i Champions League-gruppen möter ju Manchester United. Ja, vi borde åka. Vi borde åka. Och då är det alltså sextondel vi landar. Nej, vi får se om vi kanske kan ta oss iväg på den här matchen. Fan, där sexiga matcher alltså. Ja, det är bara via play, de mår bra. Sevilla PSV, den är fin alltså. Mm.
Monaco, Bayer Leverkusen också fin. Roma, Salzburg, det kan bli jävla Salzburg. Alltså jag var typ glad av den här lottningen. Alltså så här, istället för att möta så här Mittjylland eller något skit. Exakt. Det här är kul. Det är kul. Ja, slut Barca så är det ju raka vägen till finalen sen. Ja. Mm, lugn. Det är bra lag med i år. Nej, fan, det där tar ni ju. Europas tredje bästa lag med. Hallå. Jag vet inte om vi har med oss, vi kan prata mer om den här matchen, men jag vet inte om vi har med oss Rasmus Johansson. På... Han är bakom det har vi, han är bakom det. Ah. Hör vi honom eller? Ja, vi ska höra honom i högtalaren. Ah, okej. Okay. Vi testar så. Rasmus, välkommen till Eurotalk Weekend. Tack så mycket. Du är ju med här för nu ska vi prata lite allsvenskan fantasy. Du, när vi som har gjort program om det har ju sett ditt namn hela säsongen i stort sett och har varit väldigt vass i år. Och vi sa ju hela tiden att Rasmus kommer ju vinna för att om man har ett lagnamn som är sista bossen, då är man ju också sista bossen. Då tar man hem det och så var det. Hur har säsongen varit för dig? Jo, men det har ju varit. Det har gått bra hela säsongen. Det känns som att man får träff på allt man har gjort. Det är inte många felbitar som jag själv känner att jag har gjort. Så allt har funkat. Vad har du haft för... har du haft någon liksom strategi som du har utgått från? Eller har det bara varit... Du har gått på feeling hela tiden vad du ska göra? Ja, lite strategi. Jag har kollat rätt mycket schemat och framåt och formen. Men alltså, jag har inte kollat så mycket på... Jag har försökt kolla på... Vad jag tycker är bra. Och inte på vilka form andra gör. Så försök bara ta de gubbarna jag tror på. Skulle du kunna plocka fram några spelare i Allsvenskan i spelet som har varit viktiga för dig under säsongen? Några som du kanske har haft som inte andra har haft eller några som du bara har känt att varit trygga i ditt lagbygge? Dessara blir viktig. Han slår väl poängrekordet tror jag. Fantasy. Han satt mig på hela året. Han blir väl den viktigaste. Sen blir det väl Oliver Berg är sista, för de jag slåss mot där toppen har inte Berg. Så han avgör ju lite säsongen också, att jag ska vinna. Men sen tycker jag ändå att jag haft... Alla har ju suttit på samma lag känns som där uppe. Det är bara några gubbar som har suttit ut, inte mycket alls. Sista omgången när du gör två byten men ändå väljer att spela utan målvakt. Vågat var känslan eftersom ett målvaktsbyte där bara kostar minus två. Hur gick tankarna där att du valde att skita i målvakt helt enkelt? Jag vet, det var ju bara panik sista omgången när man får alla elva samtidigt och 5 minuter på sig att gå igenom dem. Så det hamnar bara där till slut. Tanken var att ta in någon men jag vill inte ta minus fyra för det är så lite att vinna ändå kände du som. Har du haft vilka budgetspelare har du haft som du liksom var tidig på och som är så här, som var inför säsongen var icke namn som man inte kände till men som du fick träff på, för att några sådana måste man ju ha liksom, där det dyker upp som gubben i lådan och kostar ingenting. Ja, det var ju Karlsson från Kalmar där när jag gick dit. Det var rätt tidigt på. För det var många som var tveksamma om man skulle spela inte, men jag vågade chansa att han skulle göra det. Han har ju spelat 90 sen. Sen Oskar Johansson i Värnamo. Det är väl de som har suttit på rätt länge och ändå kunnat spela dem ett tag innan 3-4 poäng som sen. Du började spela 2019, då kom du plats 372. Sen 2020 kom du plats 285 och sen 2021 så kom du på plats 25. Och nu vinner du. Och jag menar... En annan kom ju på plats, jag kom väl på typ 400 plats i år och det är jag nöjd med. Svan, jag tror inte du har kommit topp 1000 och vi ska blanda in dig i det här. Varför ska du blanda in mig i det här? Vad gör med det här att göra? Det är alltid kul att blanda in dig. Det är en sån här man ska anlita om man vill ha en kvibor och norsk. Det är en sån här kille man ska anlita. Men vad tar du för nästa säsong? Min DM är öppen. Jag menar, det är ju... Alla äter mig, det finns plånbok. Uppenbarligen ingen slump att du vinner för du verkar vara jävligt bra på det här och du har kommit topp 1000 varje år och det har bara gått bättre och bättre och bättre. Vad är din nyckel eller varför är du så skicklig? Jag vet, man sitter ju och läser. Det blir några timmar i veckan man lägger på det. När man läser alla rapporter och startar eller vart uppe. Men varför jag är bra vet jag inte faktiskt. Det har jag ingen bra svar på. Finns det något i spelet som du skulle vilja ändra på till nästa år? Ja, det tyckte var kul om man har bonuspoängen som är tak på 4 bara. Att du kan plocka liksom 4 offensiva eller 4 defensiva. Men taket ligger på 4 men du kan plocka hur som helst.
Det vill jag. Alltså, menar... du kan ta tre offensiv och en defensiv. Ja. Ah. Man kan ju ta fyra, men man kan bara ta två och två. Ja, just det, precis. Mm, det är intressant i och för sig. Ja, men otroligt imponerande. Och vad tar du hem nu då när du vann och kom etta i Sverige? Ja, vad blev det? Jag fick en matchtröja, ett spel, fotboll, sen säsongskort och två VIP-biljetter till valfri match. Och du ska vara med på den här galan också, va? Ja, det var med på. Det var kul, det var en trevlig kväll. Allsvenskans stora pris. Men fan, är det inte FPL också så här, man vinner allsvenskan är 40 000, ja, säsongskort, matchbiljett, match. Mm. Fan, smasha på lite. FPL är liksom 8 miljoner med. Du vinner en resa till England med hotell och en matchbiljett. Ja, kul. Det är liksom 10 000, 20 kanske. Ja, det är väl du ska få döpa om valfri arena i England med ditt namn. Ja, det var rimligt. Ja. Nej. Upp med priserna, faktiskt. Ja, det håller jag faktiskt med om. Men bara sista frågan, Rasmus. Din känsla inför den sista omgången där. Hur stressad var du? Nej, det var ju mycket. Det var ångest. För jag hade legat ett bra tag där. Sen helt plötsligt helt på andra plats. Men det kändes ändå lite som att jag hade ett litet övertag med två byten. När de andra hade ett byte bara som var med där uppe. Så jag kunde ha lite större valfriheter. Fingertoppar med Nanasin också. Vad sa du? Fingertoppar med Nanasin. Nanasin, ja, absolut. Ja, men Rasmus, tack för att du var med oss här idag och återigen stort grattis till segern i Allsvenskan Fantasy år. Tack så mycket. Ha det fint! Detsamma, hej. Ja, nej men... jag skickade in dig där, Svanen i mixen. Det är bara för att jag vet om att det finns ju en maratontabell också. Och den är man bara med om man har hamnat topp 1000 någon gång. Så jag letade efter ditt namn någon gång och så såg jag, okej. Okay. Är du med? Ja, jag är med. Nej, jag vet inte vad du vill ha sagt med det liksom. Jag vill också bara, det var någon form av måttstock för du har också suttit med i programmet och visat att det är ganska svårt att hamna topp 1000. Ja, och han har kommit 300, 200, 25 och sen seger. Mm. Måste ta reda på hur han... gör. Det luktar ju fusk liksom. Ja, men det är också svårt att fuska. Ja, men du vet han... Om inte mutar spelare som man bindlar och så vidare. Han vet för lite. Eller ja, mutar dem för att de ska prestera. Ja, då. Där, alltså, jag tycker jag är en bra sång. Jag är en 60:e plats och en 5-5-5. Och så här, så kollar man på det där och bara går och lägga sig. Ja. Nej, sanslöst imponerande. Sanslöst faktiskt. Ja. Men priserna måste upp. Priserna måste upp. Svanen? Alltså, Champions Leagues fantasy. Bara du vann bra, gruppspelet... Bara du vann gruppspelet så fick du en biljett i finalen mot PS5. Var kom Leo till slut? Nej, kom typ 30. Vad sa du? Du vann gruppspelet, då fick du en PS5. Alltså, ledde du efter gruppspelet, då fick du en PS5 och två biljetter till finalen. Ja, det är grejer. Bara gruppspelet! Nej, vart är finalen ni ser? Är det dags för Istanbul, eller? Är det kan vara, de fick ju en pandemi och så skete det sig. Så. Jag tror det. Istanbul. Ska jag kolla upp det? Mm. Gör det. Du ska synka oss ändå alldeles strax. Fina Istanbul, är de goda. Ska vi berätta mer om efter pausen? Konstantinopel heter det. Ja, Istanbul. Istanbul. Vilken arena? Atatürk Olympic Stadium. Galas. Galas. 09, 59, 56, 57, 58, 59, 10, 0, 0. Hepp. Strax, 9 rafflande stormatcher. Hur går dina tankar? 9 rafflande stormatcher. Hur går dina tankar? Nu. Dags för match. Jag tror det blir kryss alltså. Målsnålt. Hur går dina tankar inför lördagens största matcher? Big Nine, ett stort tips på toppfotboll från ATG. Ja, är ni redo? Jag föddes redo. Samla och streama sporten hos Telia så får du bättre pris. Eurotalk Weekend presenteras i samarbete med Telia. Samla sporten med alla matcher från UEFA Champions League, Allsvenskan, Superettan och SHL i ett paket. Big Nine, ett stort tips på toppfotboll från ATG. Vi började då med den tidiga matchen igår och
mitt perspektiv så kan det vara bland de sämsta insatserna ever som jag har sett Chelsea spela. Det offensiva spelet är ju helt borta och så utspelade och... Du tar ingen hänsyn till eller liksom hur bra motståndaren är. Du menar bara att de inte kom till så lite målchanser? Ja. För jag tycker att, ja, men givet de spelarna som Chelsea har och så har det inte så här dåligt varit. Men valda lite fel spelare. Jag tycker exakt det. Jag tycker både var, det vi pratade om i förra, förra veckan. Han gör det också helt häpnadsväckande. Så att det är ju, alltså, jag gillar ju att de spelar de här. Och jag tycker också att Gallagher visar i match efter match att han i alla fall i matcherna inte räcker till på den här nivån ännu. Sen vet man inte hur det är på träningarna. Det kanske är en process. Byten är väl snarare att Sterling får 95 minuter. Fast han tyckte jag var en av få som hade någon spets. Vad var hans namn att öka till? Jag tycker ju inte att Havertz är ju typ närheten av det de betalar för honom. Loftus-Cheek är inte dålig. Nej, men det är väl snarare så om man tar Kovacic i starten. Men han har skadat. Han lite känner jag, men han skulle ju hellre testas årligt. Koulibaly, jag fattar att han inte gillar positionsspelet. Nej, men han har varit skadad. Där är skadeproblematik. Och då kanske det är mindre. För jag sitter ju bara här då i Italien och ser den här matchen och så bara tycker reagerar över att vänta nu, det är jävligt många spelare här jag inte skulle tycka att jag ska starta den här matchen. Sen då, för att då ta den tanken i målet, så tycker jag ju också att Arsenal gör ju en jättebra match och är ju uppe på nivå nu, så det är liksom orättvist att säga att det är en så dålig match på ett sätt mot Chelsea för att Arsenal är så bra. Eller förstår jag tänker lite? Ja, jag förstår också, men jag tycker också att då behöver man inte vara helt naiv liksom. När de käkar upp Chelsea gång på gång med att när de går upp och liksom Chelsea försöker spela den här. De har ju läst sönder att Aubameyang ska vara den som sticker ner. Men han har ju en i ryggen hela tiden och så sätter de och så tappas den bollen och blir hörna. Alltså han hittar ingen motsvar, han har ingen motvapen på det. Aspilicueta, tyvärr, han håller inte. Jag tror att det är bättre så för att köra en trebackslinje, Loftus-Cheek på en kant. Men alltså, Potter har inte hittat rätt. Nej, och men det, Potter behöver ju tid. Jo, men både tid, men det är också kortsiktigt och långsiktigt. Jag tycker det, liksom så här, det går att liksom, skruva på saker, men det behöver inte falla igenom på det här sättet. Nu är det inget offensivt spel som sitter. Det är jävligt mycket spelarbyten fram och tillbaka. Och att det jag tror att han gör sig en otjänst är att han låter ju som Bagdad Bob emellanåt efter matcherna. Att det ser bra ut, alla gör sitt bästa. Och det är klart så här, men fan, visa någonting nu. Liksom, att det är första gången sedan jag kommer ihåg att torska två raka matcher i ligan. Och successivt har det sett sämre och sämre ut. Sen är det klart att jag vet att det är ett projekt. Jag vet att det är långsiktigt och sådana saker. Men någon lägsta nivå måste man kunna upprätthålla. Och hemma mot Arsenal, då får det inte se ut det här. Det får du inte göra. Det får inte spela ingen roll. Tidigare har varit betydligt relativt sämre än Arsenal. Betydligt sämre än Arsenal relativt sett. I synnerhet under Wengers tid när vi var ganska långt ifrån. Aldrig har vi klappat igenom med betydligt sämre material. Aldrig sen jag börjat gå. Intressanta blir ju faktiskt, och då tänker jag på klubbledning och supportrar är också intressant såklart, för de kan ju sätta press både till höger och vänster. Men jag tänker på klubbledningen här som såklart är medvetna om att det här är, det tar jag för givet då, att det här är liksom ett långsiktigt val och så vidare. Men vad är man bred rent placeringsmässigt och möjligtvis Europa kvalificeringsmässigt? Är man bred att offra någonting där? Är man till exempel bred att offra en Champions League-plats? Var det kravet är från ägaren att det ska vara topp 4. Men problemet är, jag hävdar att de gör samma fel som United till viss del gjorde när Ferguson lämnade. De har rensat för mycket. Mm. Alltså den fotbollsknowhand som har suttit under väldigt, väldigt många år är ju borta från klubben. De är helt utrensade. Alla de som har suttit på viktiga exekutiva positioner har inom loppet på några månader alla lämnat. Då kan man ju inte längre bedöma Chelsea som den klubben som vann Champions League för något år sedan. Utan då är det någon helt annan verksamhet man kommer in i. Men jag måste, och så är det ju såklart. Hur var det landade får vi se såklart också. Men, och det är inte roligt med Champions League tredje år, så det är ju ingenting där man kan inte liksom, men vad säger man, gå på halvfart eller bygga om en Champions League år. Det kommer inte gå, för just nu är det för många lag som går och ser bra ut. Då har vi fått in Petter Landén i studion. Välkommen tillbaka till Djurskiken. Tack så jättemycket.
Vi ska säga att vi måste hänga ut honom. Alltså, jag tror Kalle har frågat 5-6 gånger sen du var här sist. Upptagen man. Oh. Upptagen. Jo, men alltså, always leave them wanting more. Och man som du, Jalkemo, kommer hit hela tiden så tröttnar ju folk. Vi ska se idag, de har tröttnat på mordet. Ja, jag vill säga det. Jag hade Arsenal på topp 3. Spela lite svår någon gång. Ja. För ditt eget bästa. Tack. Bra. Ja, jag har faktiskt fått ganska mycket skit redan. Befogad, ska sägas. Men om man lägger upp honom för smash så får man ju skylla sig själv faktiskt. Men vi ska prata VM här nu en timme och du tillsammans med Filip Gadd och Noah Bachner har gjort en VM-podd. Ja. Och du ska till Qatar. Ja. Podden heter Mundial. Jag rekommenderar samtliga att lyssna där. En genomgång av alla grupper än så länge ligger ute. Precis. Dels rolig tycker jag, underhållande och informationsrik. Mm. Så att, tack, bra podd. Säger jag. Nu börjar med en liten hyllning. Ja. Men jag rekommenderar också er att lyssna på det. Jag tycker att den är skitdålig. Ja. Och är det något ni behövde för att veta att ni ska lyssna så var det just... Där hade ni pitchen. Ja. Men det ni också berättade på den är att ni haft, alla har haft problem med att få akkrediteringarna klara och sånt. Hur har det gått med det nu? Nu är allting klart. Mm. Vi håller det helt öppet för att Qatar vid vilket givet tillfälle som helst kan neka. I liksom den här medieportalen man får tillgång till när man ska åka dit så står det ju regler för vad man får packa och sånt där. De förbehåller ju sig rätten att man får inte ha för stora väskor. De har till och med så här exakta mått på max centimeter på höjd och bredd och djup. Och sista punkten är bara så här, om vi tycker att någonting är fel så kommer vi ta det. Okay. Så att just nu har vi fått allting, men det kan lika gärna trilla in ett mejl imorgon som säger att sorry. Men ska ni åka samma flyg nu eller har det inte varit lite ombokad? Ja, de andra två blev ombokade och jag stod kvar i 2 veckor och sen bokades jag också om. Okay. Så att nu ska vi på samma. Och när åker ni då? Fredag. Fredag. Mm. Jag pratade lite här om Qatar-VM:et är ju, det finns mycket att prata om när det kommer till det såklart, men det rent fotbollsmässiga, vi börjar känna en taggning inför mästerskapet. Mm. Hur känner du? Det är så himla tråkigt svar, men jag är bara så här påslagen jobb. Jag har inte knappt hunnit tänka på fotbollen än. Vi gjorde liksom de här gruppgenomgångarna och då tänkte jag på det. Mm. Och nu ska jag bara lösa en massa logistik. Mm. Men jag tror att när jag kommer dit, när vi väl ska gå på fotboll, så tror jag det kommer kännas ändå. Mm. Sen exakt hur det kommer kännas vet jag inte. Men när man börjar titta, när trupperna kommer ut, så är det klart man känner ändå lite någon typ av kittling. Alltså, och det visste man väl någonstans att man skulle göra. Alltså trots diskussioner som varit runt om. Helt plötsligt så är det... Fast Sadio Mané, kan häxdoktorerna få honom att komma tillbaka i tid? Att man börjar... Och så här, i den här diskussionen så tycker jag att det är viktigt att lägga till att det är helt okej att känna så. Ja, alltså det blir nästan så här, det har nästan varit en... Alltså, vissa vill nästan trycka på honom att du borde skämmas för att du är taggad på att se de här matcherna. Du ska ju dit, så jag fattar att det är massa logistisk skit och väskor och sånt. Ja. Men för mig som ska vara hemma, att bara... Ja, men du vet, så här, hålla på, du står ju där hemma med ett måttband liksom. Svar om man har rest förut. Alltså, ja, men är du med? Res Ryanair. Ja, men du vet, de här jävla reglerna de ska alltså, följa. Innan så. Du börjar jobba så här hårt, då var Ryanair. Nu har jag inte tid att resa, nu jobbar jag alldeles för mycket. Men, och om du reser så är det jobb. Då är det jobb, ja. Herregud, ja. Det ska ju bara veta. Svar, man brukar alltid hävda att han jobbar hårdast i branschen. Ja. Ja. Hävda okay. Och hävda, det är så det är. Det är den bistra verkligheten. Liksom. Men för mig som bara ska vara hemma i soffan, när jag slår på tvn och matchen blåser igång, då är det ju en fotbollsmatch som vilken annan. Jag tror också att folk kommer känna det. Det kommer kännas konstigt såklart att det är november, nu är det förvisso typ tropiskt ute. Liksom, det kommer ju bli kallare och det kommer kännas konstigt att det är fotbolls-VM nu, men sen kommer man hem från jobbet och så ser man att så här, fuck Tunisien, Danmark. Lite kul ändå. 11.00, ja, lilla Fodora-beställningen. Ja, och så visst, åker vi liksom. Visst, men alltså, jag vill bara säga att jag tycker du har helt rätt. Man får lov att känna taggning för fotbolls-VM. Jag i min yrkeshåll måste känna såklart. Annat också. Såklart. Av mig skulle det vara fel att bara känna taggning. Ja. Men man kan ju ha liksom, två tankar i huvudet kring det här mästerskapet. Det har ju varit viktigare än någonsin. Att man kan känna att så här, det är pissigt att det spelas där. Mm. Men man kan också känna, fan, feta matcher. VM. Alltså, det går ju att känna båda två. Mm. Det är okej. Okay. Man får det.
Petter, du har fått lite kärlek här. Det är dels någon som tycker att det är kul att sätta Jalkemo på plats. Sen är det också Andreas Johansson som säger Åland, det är en enda mannen som gör hård i brallan. Ja, jag såg när den kom upp och var såhär, jag vet inte vad jag ska reagera, men tack Andreas. Ja, men det är nice. Att, ja. Vi ska också nämna att det finns en VM-bibel, eller en stor upplaga där angående VM då från Expressen. Mm. Och där har ni tippat vilka som ska vinna. Mm. Och jag tror att alla, förutom du, har tippat Brasilien som vinnare. Och du har valt Argentina. Argentina. Bra. Berätta. Dels så är det bara känslan av att det är ett så jävla bra lag. Mm. Alltså det sitter ihop. Mm. Jag tycker det är klass liksom genom alla lagdelar. Messi har redan gått ut och sagt att han har sitt sista VM och kommer in i strålande form till det. Nu blir någon annan hård i brallan. Ja. Här borta. Ja. Borta. Jag tror att det spelar roll för Messi två saker som har hänt. Också Copa America-segern, att han fick sin internationella titel. Mm. Man såg på slutsignalen mot Brasilien där att det bara släpper liksom, tyngden han har burit. Och faktiskt, det här är ju makabert, men det är ju bra för mig att säga att Maradona är död. Mm. Att inte han kan gå ut och prata om det. Att inte den jämförelsen behöver dras hela tiden. Jag tror att det trycket han har känt tidigare, att han måste bära det både för landet och för Maradona-jämförelsen, den kan vila. Och jag tycker bara det ser så himla bra ut. Är det mästerskap där det är minst press på Messi? Är det så man kan... Eller Messi. Alltså det är alltid press, så behöver såklart, han ju inte, alltså nu behöver han ju inte se Maradona i ögonen. Nej. Efter han är liksom, så, nu har jag vunnit allt som du vann och lite till. Det är ju den som har varit jobbig för honom. Ja, men jag tror också att det har vägt ganska tungt på honom att ständigt behöva jämföras med Maradona. Mm. Och liksom den internationella titeln. Du har ju inte gett Argentina ett VM. Nej. Och som Svalman säger, att behöva ställas liksom öga mot öga med Maradona i det. Jag tror det spelar roll. Sen, Brasilien är ju snuskbra. Jag bara tror att Messi kan vara tungan på vågen. Jag håller honom högre än det med andra som avgör det. Men det är väl de två lagen som tippas högst? Ja, men med detta. De är väldigt, väldigt bra. Mm. Men en fråga, alltså så här, det är som du säger. Alltså, alla Expressen tippar Brasilien, resten har Argentina. Jag ser ingen som tippar europeiska lag. Senaste fyra VM har det varit europeiska lag som vinner. Alltså, är lagen sämre eller underskattar man dem, tror ni? Alltså det jag tror ligger i lite grann, det skulle vara Tyskland. Frankrike är ju regerande mästare, vilket känns lite, det känns länge sedan, men de saknar ju också, de saknar ganska mycket rutin. Det är ganska, alltså Pogba och Kanté out, säga vad man vill om liksom Kamavinga och Tchouaméni, men de har inte ens 20 landskamper ihop. Det väger tungt alltså. Och jag menar bakom dem, det är Veretout, Guendouzi, alltså det är inga toppspelare. Dessutom så är det ganska många i det här laget som kommer in i ganska tveksam form. Alltså spelare som, kolla vilka som var med och vann sen, Rafael Varane, vad han för säsong i ryggen? Alltså Saliba har gjort en bra säsong, men vad han för landslagserfarenhet? Alltså, men det är ju ruskiga spelare. Alltså, det är ruskiga spelare. Kimpembe och just Koundé. Ja, Kimpembe skadad, alltså det är kamp mot klockan, osäkert om han kan spela först. Han fick ju ringa Deschamps och be liksom om att ta med mig, jag kommer vara redo, jag lovar. Och ska vi tala Fabian Gebe Jalkemos språk här, prata liksom statistik och tidigare så här. Vad gör Frankrike när de är regerande mästare? De fuckar upp deluxe. Ja. Och det går ju in, jo men alltså det är Frankrike. Frankrike har ju ett kaos. Alltså jag pratar inte om Frankrike specifikt nu, jag säger bara att alla europeiska lag underskattas. För att alla pratar Tyskland. Bara om Tyskland. Jag hör ingen som pratar Tyskland. Nej, det gör de inte, men jag tycker att man kanske borde göra det. För att det är så här, vad har alltid varit Tysklands styrka i alla mästerskap? Det är att de är maskiner. Och i år kanske det har Tysklands styrka alltid. De kanske inte kommer med liksom Kroos och Klose och de här gubbarna. Men de kommer med ett sammansvetsat lag. För det är liksom Sané, Gnabry, Müller, Musiala, Kimmich. De frontfemman, de känner varandra ut och in. Och det där kommer väga tungt, tror jag. Jag tror också att liksom Spanien chockade oss lite i EM, som ändå tog sig till semifinal. Då var Tyskland svaga i EM. Då var Tyskland svaga. Men det fina är, ska vi tänka ett steg längre här nu, så vinner Tyskland sin grupp, brassarna vinner sin. Då har vi Tyskland-brassarna en kvart.
Att de ryker. Ska du också säga att de har redan gjort två dåliga mästerskap i rad. VM 2018 så rökte de också i gruppen med Sverige. Så att det är, både VM 18 och EM 20 har ju Tyskland varit svaga. Jag tycker både Tyskland och Spanien är lite så här svåra att veta exakt vad man har dem på något sätt. Mm. Och det är också på av internationell erfarenhet, så mycket tyder på att Jamal Musiala kommer starta i 10 i Tyskland. Mm. Pedri kommer starta för Spanien. Det är extremt begåvade spelare, men har inte testats riktigt på den här nivån. Alltså, Luis Enrique är nog den bästa förbundskaptenen meritmässigt, framför allt kanske också med där på VM. Men det är också en fullständig galning. Alltså, Spanien är ju final eller ute i grupp. Vi överskattar lite Spaniens EM också, med tanke på att de vinner en match. Mm. Det är mot ett ledande utslaget Slovakien. Resten av matcherna kryssar de. Mm. De går vidare på straffar eller i en förlängning mot Schweiz och mot Kroatien. Mm. Så att, och jag menar, det här med, jag tycker också att Luis Enrique har gått på lite myten om sig själv i sin uttagning. Alltså, att ganska hårt gå ut och... Alltså, att dels peta Thiago är helt sjukt i min bok. Och att så här, det är osnyggt och lite så här vidrigt gjort, tycker jag, att plocka in Sergio Ramos i en bruttotrupp för att peta honom till nettotruppen. Det är så här, hallå, varför tog du ens med en från början? Mm. Det är inte så att så här, jag behöver ta in Sergio Ramos för att känna lite grann på honom. För nu har jag vet inte riktigt vad det är för spelare det här. Lite semitrummat igång i PSG, eller? Åh, verkligen. Mm. Alltså, jag tror han är obesegrad när han har... Jag tror att PSG förlorar en match när Ramos har spelat. Och han har varit bra i Champions League. Och det är en spelare som är en favorit i dig, Eric Garcia, med i truppen. Eller som, ja, som är, exakt. Men och kommer ju spela. Europa, sämsta mittback. Han kommer ju spela. Ja. Så att det är så här... Ja, men inte starta Torres Laporte. Ja, men han kommer väl få någon match i gruppen och sådär liksom. Det är, och det är ju helt sjukt. Torres Laporte är väl det som spelade EM 20. Och då är dessutom Piqué är ju out. Så att jag menar, det hade ju funnits anledning att plocka med Sergio Ramos för ledaregenskaper, rutin, erfarenhet. Absolut. Och att då plocka in han i en bruttotrupp, vilket gör att Ramos går ut i media och är så här: äntligen, jag har krigat mig tillbaka från en lång skada. Nu spelar jag fotboll igen, jag vill avsluta min landslagssession i VM. Och så kommer nettotruppen och så bara, sorry, du är out. Mm. Det är så här, Luis Enrique, vad pysslar du med här? Alltså? Jag vet inte om vi har Spaniens trupp, vi kanske kan skicka upp den. Men, ja. Ja, nej, men det, jag kan hålla med, det är nedsligt liksom. Men det är ju så han jobbar, han är ju konstig som fan, och det är det jag menar. Alltså, antingen så har han en briljant plan som kommer gå i lås, och så har vi minst semi här i Spanien. Ja. Eller så floppar det fullkomligt. Mm. Av de andra, alltså europeiska lagen, jag är lite nyfiken på Holland, som jag också tror kan göra det väldigt bra. Danmark, men det är också för svagt framfallsfronten för att det ska gå hela vägen. Jag tror också. Sen Holland, alltså så här, Louis van Gaal, jag är färgad kring hans, hur det gick i Manchester United. Men kollar man vad han gjort sedan han tog över som förbundskapten. Ni har ju poddat om det här. Det är väl hur många matcher i rad som helst utan förlust. Det är helt sanslösa siffror Holland ligger inne på. Vi har ju trupperna bakom. Ja, men det är ju som ni säger, alltså offensivt så, ja, Depay är ju dopad i landslaget. Så sen är det ju Gakpo som ska bli jävligt kul att se, men han är ingen nia samtidigt. Så det ska bli kul att se hur man använder honom i den här efter succé. De har ju General Gris. Vart är han nu? Va? Vart är han? Ingen aning, i luften. Nej, men han gick väl från Burnley till Turkiet? Han gjorde det, ja. Så det var, ja, och så har de ju liksom reserven som är Axels tvillingsbrorsa i Luke de Jong. Luke de Jong. Och det finns ett Jansen också. Men alltså, det är en graciös spelare. Jag börjar matcherna med Memphis och så låser sig spelet lite, så står det 1-1 och så kastar du in både Luke de Jong och Weghorst. Ja, då pumpar vi inlägg då, gubbar. Det är väl ingen trupp som ska räcka hela vägen. Nej, alltså, men det är väl lite, om vi då ska summera vad vi har på de europeiska lagen, för att Brasilien och Argentina, det är väl lite känslan att, så att vi vet typ vad vi får. Mm. Alltså, visst, det är ett jättebra lag, men det är ju Virgil van Dijk's första VM. Om vi ska prata mästerskap till och med. Internationellt. Och där snackar vi komma i halvdass i form. Ja, alltså, absolut. Men det är ju, ja, det är ju lite att vi har... landslaget. Stavas, startar Xavi Simons redan. Men har Van Dijk varit så dålig i Liverpool senast? Ja, det har inte varit Van Dijk bra. Han har ju satt en ribba som är svår. Men det som vi summerar dem är att vi inte riktigt vet vad vi har dem. Kommer Musiala få liksom ett Thomas Müller genombrott? Ja, men då är ju tyskarna givetvis liksom där, för att då är ju Gnabry, Sané, och så får de kasta in Niklas Füllkrug på toppen eller någonting. Hej, liksom. Thomas Müller. Nej, alltså jag köper det. Jag tycker bara att det är intressant om vi går, alltså historiskt, att det pratas så lite om europeiska länder. För det är en dominans. Vet ni vad som är otroligt vackert ändå? Det är att nu har vi nämnt Holland.
Mm. Jag nämnde Danmark. Frankrike, Tysken har vi nämnt. Spanien har vi nämnt. Fotbollen kommer hem. England. Nej, det är... knäpptyst. För det är inte ens nära, låt oss vara tydliga där. Det är inte nära. Nej. Nej, men är... vi kan skicka upp Englands trupp. Det är dags. Då. Kolla. Den kommer hem. Fotbollen kommer hem. Det här är ett ganska dassigt gäng fotbollsspelare då. Nej, men jag gillade att det var någon engelsk journalist som ställde frågan till Jordan Pickford att så här, har vi någonsin haft en så bra målvaktsuppsättning? Jordan Pickford, Nick Pope, Aaron Ramsdale. Axel. Är det tal om länder vi inte har nämnt? Ja. Italien. Ah, nej, har vi truppen? Såklart. Truppen? Kalle? Nej. Vi kan kika på Europa League eller vad heter det? Europa League. På Nations League. Den stora snackisen här är ju Tomori. Mm. Att han inte ens är uttagen. Ja, det är helt sjukt. Han vann Serie A förra året med Milan. Och ja, du har ju Maguire som inte har gjort en match i princip i år. Och det är väl bara... Den uttagningen säger väl bara att han bara litar på Maguire. Att det är någon så här... Han inte har den... Det är ju bara en mittback här som är bättre. Alltså tydligt, John Stones är ju alltså, bättre. Han är den enda som är given i... Southgates problem här. Alltså om vi tar uttagningen av Harry Maguire och kanske hur högt han rankar Raheem Sterling också. Är ju han hade sitt succé-VM i 2018. Där Maguire och Sterling är två ledande spelare. Även Jordan Pickford. De här spelarna har han hållit kvar vid. Och nu är vi 4 år senare och de är sämre spelare. Sterling ska ju inte starta det här laget. Vilket han troligtvis kommer att göra. Bra. Det är väldigt formstarka spelare där uppe i kanske framförallt Saka och Phil Foden. Sterling går ju före alla förutom Harry Kane i den där offensiven. Men han har väl lite det där att de spelarna han tycker har gjort någonting för honom, de vill han liksom spela med det här. Det är som Janne. Det är som Janne också. Jag körde i granen lite för länge, kör Martin Olsson fortfarande i truppen. Alltså Southgate har ju också sina sådana gubbar. Jag tycker det tyder på med Tomori och hur han tagit ut backlinjen att han kommer att spela femback. För att han vet att han kan ha Eric där i mitten. Och Maguire har funkat i det. Han är osäker på Tomori där. Så att det har spekulerat i engelsk media också. Och det är ju tacksamt för England att de har en ganska snäll grupp. Vi vet inte ens... Jag tror inte Irans trupp har släppts. Vi vet inte riktigt vad jag vet. Vi vet inte hur det landslaget kommer att se ut med tanke på allting som händer där. I övrigt så ska det inte vara några jättestora problem. USA är inte framme än. Wales... Visst, Gareth Bale kommer göra sin sista riktigt bra fotbollsmatch när de möter England. Mm. I övrigt så är det ju ett landslag som ganska slut. Troligtvis men... Senegal i åttondel. Ja, det är Holland eller Senegal. Och då tror jag att dörrgräva fotbollen, det kommer liksom inte hålla. Jag ska bara säga det. Det är så fascinerande, jag måste bara säga det. Alltså, jag tror verkligen inte på England för att vara tydlig. Det är så fascinerande med Gareth Southgate. Han har en fjärde plats och en andra plats i sina två mästerskap. Det är ju, alltså, de lyckas vinna på något jävla sätt. Ja. Det... Ja, man underskattar dem lite. Men jag ska bara säga det att jag frågade dig för en stund sedan att du tror på Argentina. Och EA Sports har ju simulerat matcher på FIFA 23. Mm. Och de har ju kommit fram till att Argentina vinner. Och den här metoden tog ju fram vinnarna 2010, 2014 och 2018 också. Yes. Så du har ju EA Sports på din sida. Argentina-Brasilien. Ja. De kommer ju också, alltså, vinner de sina grupper, vilket de bör göra, så hamnar de ju på varsin sida. Det skulle vara så jävla häftigt. Men att en sån skulle sluta Senegal. Utan man är kanske. Men, alltså det som är med Argentina, det här mästerskapet som de ju typ inte har haft någonsin, känns det som. I alla fall inte under liksom min livstid, är ju att de har allt. Alltså förut så var det ju ett Argentina där det var så här... Ja, men du vet, gjorde inte Kun Agüero mål första matchen i gruppen. Ja, då var han bänkad andra, för då skulle Gonzalo Higuaín in och spela. Och gjorde inte han mål, ja, men då kastade de väl in en jävla Mauro Icardi eller någonting. De hade liksom 5 nior av världsklass. Mm. Och så kollade man backlinjen och målvakten och bara... Jaha, ni spelar argentinska ligan allihopa. Tre killar som gjorde sanktan. Ja, exakt. Alltså bara målvakt också. Ja, exakt. Alltså, målvakt också. Alltså, nu är det ju världsklassmålvakter som går att välja mellan. Det är en backlinje. Det här är där... mitt andra, det ska sägas, det här är mitt andra... Ja, men alltså mittbacka mellan, det är för att Lisandro Martinez är klart där. Men kasta in Lisandro Martinez, du har Cristiano Romero. Utöver det så finns det finns två mittbackar till att kasta in i den här ekvationen. Otamendi finns där att... Han ska man hålla långt bort. Otrolig säsong i Benfica. Ja, jag vet. Men du litar ju inte på honom. För att nej, det är... nej, jag litar inte på Niklas Otamendi. City är rad. Ja, men är du med? Och så här, defensivt mittfält så finns det också Paredes och alltså, Enzo Fernandez. Peps första säsong startade han med Alex Kollarov och Otamendi som mittbackare i en match. Chansbrytning annars. Mangala. Ah, ja.
Sen kom, något rött kort kommer de att åka på men, här i gruppen. Om vi ska försöka, det ska det ju vara. Ja, det om vi ska försöka hitta in någon form av struktur så skulle vi kunna ta och gå igenom grupperna. Vi behöver inte stanna vid varje grupp jättelänge. Det är det som är grejen med Eurotalk Weekend, att vi inte har struktur. Nej, men, ja, det, nej så är det ju. Men ja. Vi har ju någon form av struktur. Vi blir inte finaste laget. Portugal. Portugal. Jo, men vi kommer komma dit när vi pratar grupp H. Men grupp A, Qatar, Ecuador, Senegal och Holland då. Vi har ju redan berört lite, men Senegal är väl ett lag som folk... Ja, nu man ja men är de, är ju, de är ju bra. Alltså, truppmässigt tycker jag att vi ska hålla dem. De har möjlighet. Nu får vi se statusen på Mané, för att den är ju jävligt kännbar om inte han kan lira. I Holland är ju premiären också, va? Ja. Vilket men... inte är positivt för om Mané missar. Eller, jag tror inte att de behöver... Är det kanske den han ska missa? Ja, exakt. Jag höll ju Senegal som favorit i den här gruppen, men missar han den matchen blir tufft. Ja, alltså, är Mané med så kan Senegal bli liksom... semifinalskrälla. Mm. Alltså det finns en höjd i laget som jag tycker är jävligt spännande. Sen Ecuador som hipsterval bara för att de har en gyllene generation på gång. Jag sticker ut taken och säger att Qatar går vidare. Oj. Se det hända med en billig jävla val. De möter Ecuador i första i öppningsmatchen. Mm. Se det hända 3 poäng där. Ja, jag, alltså, det, man ska inte... Dels så brukar ju hemmanationer brukar ofta göra starka... Liksom. Mm. Sen ska vi ha med oss att det här mästerskapet spelas där det spelas av en anledning. Mm. Det har kostat 2000 miljoners biljarder att lägga där. Det är klart att de där nissarna i varummet kommer hitta anledningar och hitta grejer. De ska ju också visa att de är en fotbollsnation, vilket, ja, så, vilket ingen egentligen tycker. Nej, och, och dessutom, alltså, det är inget bra fotbollsland. Det är inga bra fotbollsspelare. Men det finns liksom, de har vunnit asiatiska mästerskapen. Det är liksom inte helt rent och skärt kattpiss. Det här laget. De pausade sin liga i september. De har liksom varit på läger sedan september. Och gnuggat och jobbat ihop. Och så är det fiffel som ska spela i. Alltså, och jag menar Senegal är ute. Alltså, nej. Men vidare från gruppen. Sydkorea. Se det hända med 3 poäng mot Ecuador i öppningsmatchen. Alla kommer sitta. Twitter kommer sprängas. För att folk bara, det är köpt och bla bla bla. Och så Senegal utan Mané som har en jävla landsorg. De chokar fullständigt. Ecuador, eller Qatar löser den också. 6 pinnar och vidare. Tack och hej. Det är Ecuador som har alla Brighton. Exakt. Estupiñán. Och... Estupiñán är dock... vänta. Nej. Tänker jag fel? Nej, Estupiñán är Brighton. Vad heter han i Leverkusen? Har de en okay. Ja, Hincapié. Ja, exakt. Mm. De har väl rätt bra. Moises Caicedo som är bra som fan. Caicedo? Ja, det Nej, men okej, men du skickar det. Då kan det bli en ganska jämn grupp här då. Alltså i alla fall efter Holland och Holland då. Ja, men alltså så här, det hänger lite på Mané, var Senegals öde ligger. Jag tror att Svanen kan ha rätt i att Qatar vinner öppningsmatchen. Men jag tror inte att de kan fiffla sig till segrar mot Senegal och Holland sen. Nej, det ligger ju på Senegal och det, hur de hanterar att man är inte Senegal med. I AFCON, alltså var det typ 0-0-0-0, varenda match utan 0-0, var det inte så? Nej, det är ju inte. Koulibaly och Mendy. Är det Egypten liksom. Jag blandade ihop dem med? Senegal vann så här 3-1, 3-1. Ja, men då är det Egypten jag blandade ihop dem med. De har ju bra backar som sagt. Ja, det har de. Mm. Okej, okay. Men troliga utfallet är väl ändå... Så här, som det fast... Alltså. Fast det omvänt. Exakt. Ja. Mm. Ja. Men jag har ju, där har jag tippat att Holland är det lag som gör mest mål i gruppspelet. Okej. Okay. Det tror jag. Jag tror de kommer ösa här. Mm. Jag tror du kan rätt. Grupp B, vi har också touchat lite vidare. England, Iran, USA och Wales. England givetvis stor favoriter här då, men vilka är bäst? Alltså vilka är bäst mot England? Kommer Iran med det landslag som de borde komma med, så håller jag dem som knappa... United, höll jag på att säga. Ja. Det står ju United, ja, så det är inte helt dumt att säga. USA, det känns som att vi har pratat upp en slags generation som borde komma. Mm. Och det finns ju fortfarande hopp om det, men kanske om 4 år när de spelar hemma. Ja, man som sticker ut mer än Reina och Pulisic. Här har vi de är 19 liksom allihopa. Ja, men det är det jag menar. Tyler Adams, det är Adams, finns det... säsong. Brendan Aronson har ju någonting, men det liksom... Börjar bra. Ja. Jonas Musa i Valencia, ja, vill också... Alltså, han är 19. Det är den femte bästa högerback. Giovanni Reina i Dortmund ska ju absolut nämnas i det här laget. Han är också 19 bast. Också, också skadad varannan vecka. George Weahs grabb, Tim. Mm, just det. Som också spådde sin jättelysande framtid, men det har liksom inte exploderat. Alltså det är många som känns som att de står i något slags mellanläge i sina karriärer. Jag ser jävla dålig och sen är det ju tränaren emot.
Alltså det är ju Greg Berhalter liksom. Jag har ingen koll på hur, alltså, USAs spelfilosofi. Alltså är de offensiva eller är de såhär... Ah, 4-3-3. Ja, de offensivt. Spelar offensivt. Ja, okay. För jag tänkte att de går in med jättedefensiv liksom såhär... Men det är ingen kul trupp alltså. Nej, men jag menar, inte nu. Nej, men om 4 år kan vi sitta och titta på den här och liksom Tyler Adams spelar i ett toppklubb i Premier League. Brendan Aaronson kan på samma sak, Jonas Mossa, om han liksom får... Förut allt som du har pratat om i hans potential, men här tror jag inte att de räcker till. Inte om Iran kommer med sitt bästa lag. Okay. Alltså ska Weston McKennie vara lagpappa, då är det tyvärr över. Det är ju tyvärr och Wales är, alltså... Gareth Bale spelar, han har ju en sån här... Han spelar 14 minuter på match i LA Galaxy. Littmannen. Ja, eller FC va? Ja, förlåt. Ja. Men, är det så? Han hoppar in? Alltså, vi, han har inte varit ordinarie, nej. Nej, jag tror inte han vill det. Nej, alltså nej men alltså han vill ju bara hålla sig igång precis lagom till att komma in och sänka England. Det är det enda han bryr sig om, tror jag. Att göra en riktig... Aaron Ramsey skiter i allting som heter fotboll och lever livet i Nice. Men om vi bara hoppar in på Iran då, om de kommer med bästa laget. Är bästa laget uttagna? Nej, jag såg att det kom på söndag. Alltså de har inte tagit ut truppen än. Men det är ju med tanke på oroligheterna i landet och att det finns liksom två läger att välja här. Och det finns ju spelare som har tagit väldigt tydlig ställning mot regimen. Och kan du ge mig någon... Ja, men Sadar Asmon till exempel, Bayer Leverkusen anfallaren. Okay. Han var ju en av de första som gick ut på Instagram och skrev att sluta slakta vårt eget folk. Och det har varit gemensamma protester. Det finns ju de som, vad heter han, i Porto-anfallet. Taremi. Som har spelat med svart... Ska han... det kommer inte de där, för då får de... Nej, men exakt, det är det jag menar. Men det finns ju regimtrogna också hemma i Iran som nu... nyligen var det någon, en ganska skicklig ung spelare som firade genom att dra upp tröjan och hade en undertröja med budskapet. Det enda sättet att rädda vårt land är att lyssna på vår ledare. Så att det finns... Och så har det ju varit, när de sjunger nationalsången, så har det ju varit exakt. Att liksom... Tre spelare sjunger, resten är tysta. Men, så det är splittringar inom laget. Exakt, vi vet ju inte hur regimens inflytande på en laguttagning ser ut. Är den inte alls, ja men då är ju Iran klara och då spelar... Det är ju liksom folkets lag, är ju känslan. Och då kommer de vara bra, det tror jag. Då tror jag de knipper andra platsen här. Men en fråga gällande det här, alltså så här, det är ett svårt ämne, men jag vet inte om det var ni i Tutski eller om det var er podd ni pratade om det här med Iran, att FIFA har ju gått ut och sagt så här, att de lägger sig inte i att ska utesluta länder för vad som händer där, men samtidigt Ryssland vart ju uteslutna från playoffet, alltså så här, vart de väl? Vad är liksom skillnaden där? Är det för att det är liksom ett krig mot ett annat land? Eller vad är skillnaden på att Iran, då ska inte FIFA lägga sig, men samtidigt så uteslöt man Ryssland? Ja, det ena är ju ett invasionskrig, det andra är... Det är det som jag... Jag vet inte, jag har inte sett definitionen. Men det är ju klart att det har ju höjts röster om att Iran ska uteslutas. Sen att FIFA är hycklare, det är ju, trillar man inte av stolen liksom. Nej, men det var bara att jag reagerade på deras kommentar att de inte lägger sig i länderskonflikten. Nej, men sen, Ryssland var det ju påtryckningar från flera ganska starka förbund och federationer. Ukraina har lagt in veto på Iran, att de ska utslutas. Ja, Italien var väl sugna på att ta platsen. Ukraina, du ser. Borde inte den platsen gå till Asien i sådana fall? Jo, men det stoppar ju inte folk från att vara intressenter att ta den. Vi går vidare tycker jag till grupp C, Argentina, Saudiarabien, Mexiko, Polen. Och hur bra är Mexiko? Inte så bra. Nej. De har ju en fruktansvärd galen trend att krångla sig förbi i gruppen, alldeles oavsett. Men jag tycker när man synar truppen så är det är nog det svagaste Mexiko jag kan komma ihåg. Okay. Alltså jag har sett... Det är ingen Rafa Márquez här liksom. Nej, och Raúl Jiménez som var snuskigt bra innan huvudskadan är ju liksom ett spöke. Det som talar för att de löser det här, det är ju att det fortfarande är Ochoa i mål. Alltså, han är ju en mästerskapsmålvakt. Så har väl din Napoli... Ja, och det talar ju emot dem. Alltså, han är så dålig, Irving Lozano. Ja. Så att det är... Nu hoppar han ju in och gjorde 1-1 här mot Empoli. Och han var väl väldigt bra VM 2018? Väl, här för mig. Det var då han hypad. Ja, han var hypad, men inte så bra. Hypad, men inte så bra. Och det är ungefär så han har fortsatt. Eller nu är han varken hypad eller bra i Napoli, utan oönskad skulle jag säga. Men det är Sverigegruppen där. Exakt. Polen. Sen ska jag säga att alltså, det är ett Polen som återigen, alltså vi minns väl Polen från VM 18 som den kanske största choken. Hamnade i samma grupp som Japan, Senegal och något lag till. Och kom ju sist i den gruppen.
Lewandowski mållös. Så att det är ett Polen som verkligen är motiverade att få revansch. Känns inte Polen, Mexiko som att det är liksom åldrade trupper? Alltså så här, de har varit med länge sista matchen. Ja, men alltså Polen skulle jag säga har... Polen har det mesta på plats för att göra ett bra mästerskap. De har både liksom ungdomlig entusiasm i Zalewski och Kivior, två liksom tonåringar nästan som är ordinarie. De har dessutom Lewandowski i en jävla form. De har Zielinski där bakom. Milik har varit bra i Juventus. Szczęsny tillbaks i Juve. Så att de har spelare i sin prime. De har spelare som är rutinerade och visar klass. Och de har också ett ungdomligt lag. Det är lite förbundskaptenen emot som är lite ifrågasatt i landet. Och inte riktigt har fått Lewandowski att... liksom blomstra i landslaget. Så håller ni Polen eller Mexiko högst? Måste hålla Polen. Ja, jag är där också. Okay. Det, är så, det är ett jävla svårt. För Saudi utgår ifrån hamnar. Ja, alltså det, men det är ju också svårt. Är det sämsta laget eller? Ja, alltså... På pappret, Qatar, Costa Rica är riktigt bedrövligt tycker jag det ser ut som. Okay. Samtidigt, Costa Rica har ändå en världsmålvakt. Vilket absolut, ju, men absolut. Qatar och Saudi har ju faktiskt ingenting. En spelare. Ja, men det har ju inte ens Qatar eller Saudi. Sen är det ju svårt, alltså samma sak som du tar upp med Qatar, att de har gnuggat ihop det, Saudi också. Ja, alltså, exakt. Det är så svårt för att här har man så väldigt lite relation. Man får ju titta lite på resultat going in. Och, jag vet inte, när vi satt på podden så kom vi ju egentligen till känslan att det är Europa har tagit liksom gemensamma kliv ifrån övriga federationer. Så nu är det några få som sticker ut, men så här, Mexiko tycker jag ser sämre ut. Australien ser jävligt dåligt ut. Ja, precis. Vi kan ju gå vidare till grupp D faktiskt. Och Frankrike och Danmark är ju ruskiga, men Australien, vilket tråkigt. För man känner inte igen några gubbar. Nej, men det är ju det är nya supertalangen som är klar för Newcastle, Garang Kohl, som är väl liksom 18-årig som ska vara the next big thing. Liksom. I övrigt så är det ju, ja... Ingenting riktigt. De har alltså Matt Ryan får inte ens spela fotboll i FCK. Liksom. Nej, men alltså, de har alltid haft alltså, Mark Viduka, Harry Kewell, tid i Premier League era, sen liksom Tim Cahill på det. Alltså, det har verkligen varit karaktärer nu. Ja, men till och med Aaron Moy hade ju två säsonger när han var superb i Huddersfield. Ja. Han är ju långt borta från det nu. Ja. Ganska tydlig nivåskillnad. Ja, det kan inte bli någonting. Om inte Frankrike är Frankrike. Ja, okay. Glöm inte att helt plötsligt så står Tchouameni och liksom slår in huvudet på fällan, men det är på träningsplanen och folk strejkar. Det, sånt händer i Frankrike. Glöm inte. Alltså, det är sant. Vänta nu. Men den här gången har de en så pass svag grupp att det känns att det borde lösa sig. Men danskarna vinner den. Ja, det gör de. Spöade ju nyss Frankrike med 3-0. Just det gjorde de faktiskt. Vilka kommer Frankrike ställa ut på mittfältet då? Blir det... Kamavinga, Tchouameni. Det blir de. Det måste bli de. Ja. Om inte det känns som någon annan. Alltså Guendouzi har ju haft en ganska bra säsong. Men jag har svårt. Nej, jag tror Rabiot är trea där. Ja, kan man. Det är en favorit. Det är, alltså, statistiken är ju fascinerande. Nu är jag på mitt statistik igen. Men alltså mästare. Det är typ 5 av 6 som åkte ut gruppen. När de ska försvara sitt världsmästerskap. Sen 0-2 när Frankrike åker ut i den gruppen. Det är helt sjukt. Mbappé. Benzema och Griezmann som front. Starta Griezmann. Eller? Ja, alltså, eller ska Giroud in där och bråka? Det beror lite på. Alltså, Mbappé vill ju spela liksom ut till höger och ha Giroud. Så de två kommer ju spela. Giroud? Ja, Giroud kommer starta. Ja. Alltså, det har ju varit en jättesnackis i Frankrike att Mbappé är ju missnöjd med hur han används i PSG. Han vill inte vara nia. Nej. Utan han vill utgå från höger. Och vill spela med en tydlig liksom. Han vill utgå från höger alltså. Ja, och då är det ju frågan hur du använder Benzema där. Det är möjligt att... Utgå från vänster. Jag tror det. Det funkar ju. Han har gjort det många år i Real. Liksom. Vadå för något? För jag Benzema får utgå lite från vänster. Mbappé lite från höger. Och Giroud som nia. Exakt. Och så tror jag Griezmann petas. Men nu, det är ju från trion och sen kan man vinga Tchouameni. Det ska ju in en till spelare offensivt. Nej, det blir ju, alltså, det blir ju en 4-3-3. Rabiot till vänster liksom. Rabiot i så fall. Ja. Det är så jag tror att de kommer från. Fällan med det inte ens uttagen. Nej. Ändå kommer han få huvudinslaget Tchouameni. Helt så galet är Frankrike. Ja, men det är klart att det är talangfullt mittfält, men det är inte ett mittfält som man... Det är inte Pogba-kanté. ...sakerna man hör. Nej. Det är det inte. Det är inget kickande mittfält, men det är en bra jävla backup. Ja, den är snuskig faktiskt. Jo, det är nästan lite trist att vissa av dem kanske kommer få sitta på bänken så här, men det var ju båda bröderna här. Parkera bussen.
Sexbackslinje. De borde kanske köra lite shape. Kolla på, snacka med Norling. Ring Norling och kolla hur den där bussen ska parkeras. Men sen har de ju ändå lite... Alltså, så här, de kommer ställa ut en stark elva på planen, men de har ju ändå lite roliga gubbar. Jag tror dock att Griezmann kommer spela lite släpande bakom Mbappé och Benzema. Jag tror Giroud kommer vara bänkad. Mm. Men alltså, Osama Dembélé, det är absolut en sån här spelare som kan komma in och förändra. Ja, jag har ju sådana Nkunku, Coman. Jag tycker att de har lite bra. Truppen är ju kanske lätt topp tre på VM, men det är ju för att det är Frank. Alltså de men går ju in... Jag tror att Mbappé kommer göra kaos. Och det kommer ta Frankrike långt. Alltså man kan tycka vad man vill om mittfältet. Men jag tror att det här kommer vara Mbappés mästerskap. Och det kommer ta Frankrike långt. För det är en otrolig spelare. Och när han väl är på humör. Det är inte många lag som kan stoppa honom. Roligt, för jag tror precis tvärtom. Mbappé kommer ju vara mästerskapets absolut största flopp. Han var ju det igen! En kille som är så full av sig själv. Ja, och han har redan vunnit VM också. Ja, och han kommer gnälla, han kommer sura, han kommer kräva passningar, han kommer kräva att vara the center of it. Det flyger inte i Frankrike för att alla vill vara det. Yeah. Alla kommer varga på varandra. Mm. Senaste matchen då mot Danmark, då de pratade om chatten som skrev att de spelade 3-4-3, då spelade de 3-4-3 och då spelade de med Mendy till vänster, alltså på mittfältet, Kamavinga, Tchouameni, Pavard ute till höger, Giroud, Griezmann, Mbappé där uppe, eller så här, Griezmann som de får droppande och Giroud. Benzen out då, eller? Ja, Benzen var inte med i den här truppen, så att eller nej, med. Benzen kom ju spela. Om du kollar på Mbappé hittills i år, han har ju gjort kaos. Alltså, även fast han inte alltid är glad, han har bara visat vem som är bäst. Absolut, mot någon. Är han bäst? Va? Är han bäst då? Nej, men jag tror att i ett sånt här Frankrike så kommer han att vara det. Det ligger ett kaos runt hörnet, alltid, ja, runt Frankrike. Och, det gör det ju. I ett VM ställs allting på sin spets. Det är liksom inte att springa åttor kring Stade Reims usla vänsterback. Liksom. Det är ju så. Och vadå, i den här gruppen är det mycket bättre ytterbackare han ska möta? Han ska väl längre i gruppen om man ska domineras VM? Eller? Jo, men jag tror bara att han ska jag förstår det. Liksom det är min känsla. Jo, men det är ju en låg odds här också. De är ju tredje hans favorit liksom. Hans grundkompetens är ju tveklig och så. Han kan ju mycket väl komma härifrån med liksom 7 baljor och vara kung. Jag tror bara inte att... Alltså så här, Mbappé, folk pratar så här, men om Haaland Mbappé kommer bli nya Ronaldo Messi. Och vi har ju liksom, ja men, Ronaldo Messi. Alltså den här diskussionen som alltid går. Kommer folk ha den här diskussionen med Mbappé? Gillar någon honom? Ja, men alltså gilla kid. Jo, men du skulle ju inte ta en brinnande diskussion för att säga att Mbappé är bäst i världen. Inte nu, men det är extremt osympatiskt. Men det gjorde ju ingen med Messi och Ronaldo när de var 22 heller. Nej, men jag säger bara hans personlighet. Han är svårälskad vid tidig ålder och det är fan få som är så svårälskade. Men vi ska gå vidare. Men bara Tunisien i den här gruppen, de har väl inte jättemycket... De är på Tunis. Igen. Gå ut. Andrew England. Ja, vi kan släppa Tunisien, de har inget att hämta. Grupp E, Spanien, Costa Rica, Tyskland, Japan. Och det samma här, va? Det är ja, men alltså, Costa Rica, förutom Keylor Navas, är ju fortfarande Celso Borges, Brian Ruiz, Brian Oviedo, liksom, som ska samtidigt. Hatt av Celso. Fina jävla Celsito Borges. Alltså. Ja, han var jättebra för 100 år sedan. Ja. Men i ett VM-sammanhang nu. Han har blivit, liksom, de bara var ju ner i kostarikanska ligan. Jag tror att Keylor Navas ska stå på alla ben och händer han har för att rädda dem i det här. Vi använde i podden Japan som typ en benchmark för hur dåligt ett lag är. Och det är liksom för att de har åkt på ganska mycket pisk. Ja. Och de lagen som förlorade mot Japan var då riktigt dåliga. Mm. Även om vi inte riktigt vet vad vi har Spanien och Tyskland så har jag svårt att säga de fuckar upp rejält här. Vilka vinner gruppen då? Av Spanien och Tyskland? Tysken. Vilken grupp möter de här? Om de är den, och det är tur för det är en ganska, enligt mig, en ganska... Det finns inget riktigt, riktigt bra lag. Det är Europa League-gruppen. Ja. Den är jävligt fin alltså. Ja, den är fin, men det är inget alltså, så här att det kan ju inte bli Tyskland-Brasilien liksom i åttondel. För Belgien och Kroatien är ju ganska mycket sämre än vad man var för 4 år sedan. Enligt mig. Men hur dåliga är Belgien då? Alltså, de är inte dåliga, men med både Belgien och Kroatien så var det väl kanske lite att vi såg toppen för 4 år sedan. Mm. Och det är ju liksom inget fel. Alltså, belgarna tog ett brons och kroaterna ett silver. För så här pass små länder får det betecknas som att de har lyckats med den gyllene generationen. Mm. Ja, men alltså när de var som bäst vann de ju ingenting. Så de har ingen chans här. Hur många i den här truppen är bättre än vad man var för 4 år sedan?
KDB. Det är KDB kanske. De Kettler har varit ganska svag i Milan, ska vi vara ärliga och säga. Mm. Alltså, han är ju bänkad i Milan. Thielemans kanske är bättre. Trossard. Vad hade man, på, Trossard. Den, vad hade man på den platsen? Då måste man jämföra vad man Axel hade på Witzel, dem. Axel Witzel. Thielemans bättre än Witzel för 4 år sedan. Ja, jag alltså, men Kettler alltså, är ju alltså, konkurrerar med KDB. Liksom. Mm. Saknar tiden då alla handelsspaningen. Jag har en dark horse i VM. Det är Belgien. Ja, det nu har det liksom, de tog den och sen började folk inse att Beck och Häcken skulle vinna allsvenskan igen. Ja, exakt. Det är verkligen samma grej. Som i andra ord, det är nu Belgien går att vinna. Ja, exakt. När alla har släppt den, the dark horse. Kan det vara så kanske? Nu är Belgien på väg ner och fortsätter. Ja, alltså jag tror lite som att Costa Rica får förlita sig på Keylo Navas, så är det väl De Bruyne som ska hålla det här. Och där vet vi vad som kommer hända. Också. Vi vet ju vad som kommer hända. Alltså gruppspelsmatchen mot Kanada. Där har vi tack och hej till baksidan. Det är det KDB gör i mästerskap. Han chokar ut sig. Och man skadar ja, sig. Ja. Men det han gör ju det varje gång i mästerskapen. Men det är ju åker på någon smäll eller liksom. Det är ju riktigt mjuklott. Han skadar ju sig varje gång det gäller. Trötta spaningar alltså. Alltså ja, inte just den att han skadar sig, men folk som säger att han är mjuklass av pannben när han blir skadad i en CL-final. Han är inte där och avgör. Det är bara det jag konstaterar. Men det här känns spontant som en grupp som jag tror att det blir väldigt mycket mål i. Alltså jag bara känner ja, men det här är en kul grupp. Alltså, ta upp den igen, gruppen, Kalle. Jag tror att Kanada är ju lite vad Belgien var då när det var dark horse. Alltså inte samma, men jag menar bara att folk kör, ja men Kanada skulle Kanada är ju ett litet hipsterlag i alla fall. Ja, det är lite hipsterlag. Det i den här gruppen, det är att så här, ingen har riktigt respekt för någon annan. Därför tror jag att det kommer bli, alla, Kanada kommer gå in och bara, fan vi kan ju plocka poäng mot Kroatien och Marocko och Belgien. Alltså de kommer ha det självförtroende. Därför tror jag att det kommer bli en rolig grupp på det sättet att vi kommer få se väldigt mycket mål. Alltså, man tror ju kanske det om Brasiliens grupp, men alltså, där vet man ju att det är 3 lag som kommer backa hem mot Brasilien. Hur mycket mål kommer man att göra? Serberna tror jag inte kan backa hem. Nej, de vet inte vad det är. Alltså, den kan sluta 6. Nej, det tror jag inte. Det tror jag inte. Nej, men jag håller med annars om att så här, Kanada sitter ju precis som vi gör och diskuterar att Belgien, de är inte lika starka längre gubbar. Nej, det är klart det är samma med Kroatien också. Ja, Kroatien de har ju rätt i sak, men det är ju liksom ja, alltså grejen är att det går, de har ju ett antal spelare. Alfonso Davies, Jonathan David. Nej, Alfonso är out eller? Vem? Nej, han ska vara klar till VM. Han är med, okay. Han är med. Som har liksom avgörande egenskaper. Sen, alltså Marocko är ju en liten. Jag tänkte säga det, snacka inte bort Marocko här. Nej, men det är en liten minifavorit här. Men vilka som har poddat om de här länderna nu? Marocko har inte jättemycket på dem alltså. Ja, men det finns väldigt många i den truppen som är så här. Fanns en supertalang där en gång som kanske inte riktigt gick hela vägen. Såhär, Jon Spelhanda, mina ritt. Sofyan Amrabat. Ja, exakt. Ashraf Hakimi. Gnugget har gjorts. De har ju Hakimi och Masraoui i Bayern München. Där finns Ziyech, alltså där finns Amrabat, där finns Belhanda. Alltså det är bra spelare på bra nivå. Ja, men exakt. Vart kom de i afrikanska mästerskapen? Alltså, minns inte det, men jag minns ju senast de var med i VM. Då var de ju, det var ju när vi spelade VM med VAR första gången. De var ju dunderrånade. Det är väl Norden Amrabat som gör de här klassiska memen, VAR is bullshit. Ja, exakt. Mm. Och då hamnar de i samma grupp som Spanien och Portugal. Och de står ju upp mot Spanien och mot Portugal. Spanienmatchen ska de ju typ vinna. Ifall VAR hade funkat så som VAR funkar idag. Det är ju en handboll från Piqué som man ser från månen som de inte får. Och, alltså, de blir borta. Hur slutar alltså gruppen då? Belgien-Marocko, säger jag. Vet du, jag har tänkt samma tanke. Mm. Belgien-Marocko vidare. Folk överlag om man alltså, nämner Kanada mer än Marocko? Som Dark Horse. Jo, men det är hipster. För att det är så här, de är ju USA fast på liksom speed ecstasy. Att de har gått lite snabbare. USA har ju fortfarande 19-åringarna medan Kanada har ju något år. Kroatien är rik alltså. Men går inte Kroatien liksom så har de inte bara en sån här jävligt bra lågst alltså så här deras lägsta nivå alltså, de ska ju egentligen alltså, gå vidare. Brozovic, Kovacic, Modric på mitten, de blundar ju att spela fotboll. Ja men och Josko Guardiola bak. Alltså det är ett jättebra, det är ett bra landslag fortfarande. Men man gillar dem ju inte så mycket, det är inte så kittlande sådär. Ja men det är roligare att säga Marocko. Det är det ju. Ja. Men jag tror bara att sen så har vi alltså, det är samma som vi pratar om att Frankrike har en skandal i sig, så har ju Kroatien ett liksom Balkanpsyke som inte går att förneka. Alltså, det ligger ju någonting där. Det kan ju vara lite som att, såhär, exakt. Och, såhär, titta på spelarna när de kom. Brozovic skadad. Precis kommit tillbaka.
Kovacic med liksom så här. Alltid skadad. I Perisic in och ut ur elvan. Alltså Modric är sugen här. Det saknas ju en rolig hjärta nia. Hur använder de Perisic i... De skulle behövt en av Serbiens tre stycken nio. Ja, då hade vi pratat om Kroatien på ett annat sätt. Jag tror att Serbien ställer upp med alla tre mot Brasilien. Vi ska gå vidare till grupp G. Brasilien, Serbien, Schweiz och Kamerun. Näst roligaste gruppen. Ja, men, efter grupp H. Grupp. Ja, det är ju Schweiz som drar ner. Ja, exakt. Det går inte att komma ifrån. Trist land. Och du vill säga, jag tror, nej, absolut inte. Det är överlägset tråkigaste lag. Ja. Helt överlägset. Ja. Och jag är lite rädd att de kommer gneta sig till en andra plats. Tror du att folk så säger som Sverige också när Sverige är med? Ja, säkert. Som inte är svenska. Framförallt när Zlatan inte har varit med. Ja, då är folk verkligen bara, vad är det här? Ja, men Sverige VM 2018 inför mästerskapet. Ja. Gud, vilket tråkigt mästerskap. Vad har de? Ja, den här Forsberg verkar vara lite in och ut i Leipzig. Ja, men vad säger vi om grupp G då? Det är såklart Brasilien som står för det här. Ja, men alltså... Brasilien behöver man knappt säga någonting. Nej, vi kan, om. Vi kan. Men serberna är ju... Det är ju ball. Alltså det här kan ju... Mitrovic är ju ett monster när han har på sig landslagströjan. Vlahovic, svinbra. Jovic, svinbra. Och sen så... Ja. Och de som ska mata bollar är liksom Dusan Tadic, Sergej Milinkovic-Savic. Mm. Klart att Mitrovic och Vlahovic kommer få en del att jobba med. Det kommer. Så där är två bra gubbar. Man vill ju verkligen att de ska... För Mitrovic missar matchen mot City, missar matchen mot United imorgon. Hur han status, Vlahovic har också varit skadad väldigt mycket i höst. Ja, Vlahovic har, ju en riktig skada. Medan Mitrovic känns ju som att han tar inga risker. Man hoppas ju det, men Jovic ganska formsvag i front. Ja, men han har fått att lossna nu. Ja. Men ändå, gjort mål i typ 2-3 raka. Det är inte att det har smält liksom hela... Det är lite frågetecken kring alla inför VM ändå. Ja, men lite så här slitningsfrågetecken. Ja, jag tror att de där har en jävla patriotism som gör att de kommer ju stå där på linjen. Men det kommer inte vara något problem. Jag är lite inne på ert spår med Schweiz. Alltså i Nations League-gruppa, då slog de ändå Spanien, ja, men de är... Portugal. Alltså de gnetar till sig. Ja, men det jag tänkte också, för grejen är att Serbien är det ballaste laget. Och får de det att liksom klaffa helt så kan de ju gå till kvart. Liksom. Ja. Men det är lite felviktat, alltså även om Milinkovic, Savic och Tadic ska slå bollar till de otroliga anfallarna. Försvarsmässigt är det ju inte riktigt lika namnkunnigt. Och kan man liksom ta sig förbi deras furiösa anfall för att vara frustrerade, så finns det ju möjlighet att straffa dem ganska tveklöst. Och det är där jag tror att Schweiz... gneta sig till det, så att säga. Och det är ju trist. Ja. För sen, vi har ju hellre... Men, för det ska sägas också att det svänger satan om Kamerun också nu. Ja, vad händer där? Där vill jag veta lite mer. Det är ju ett skitlag också, tyvärr. Det är ju gamla Fiorentina-killen, va? Boubacar på topp. Är man tipp med eller har han är out. Men det som är väl liksom namnkunnigast egentligen. Men det som är sexigt med det här laget är ju att det är full fart framåt. Ja. Alltså det man inte... Jag gjorde ju de här i Totski och då reagerade... Det man pratade om i afrikanska mästerskapen var ju bara Egypten och Senegal. Mm. Och det var ju... Där har du ju liksom Salah mot Mané. Men när man kollade... Du vet, de kommer trea i Afghan. Den som vinner skytteligan, Vincent Aboubakar, 7 kassar. Mm. Tvåa i skytteligan, det är Toko Nkambi, 5 kassar. Också, ja. Där finns också Choupo-Moting som är i en jävla form. Ja. Och sen har de ju värvat in Mbeumo ifrån Brentford. Mm. Så att de har ju liksom 4 anfallare som är så här: okej, ni är ganska bra alltså. Mm. Ska man fan spela. Men sen är det ju, alltså tittar du på den där backlinjen och klubbadresser. Mm. Och Nana kommer få kämpa i mål. Ja. Och i den här gruppen också så kommer de få kämpa. Sen finns ju min absolut största, min gubbe i hela mästerskapet på det där mittfältet. André Frank, Sambo Anguissa. Alltså vilken spelare. Förlängde nu med Napoli. Toppgubbe. Man vill ju ha ett sånt. Har du honom? Man vill ju ha ett afrikanskt lag som kör full fart framåt. Det är lite det man, det är det man tänker på när man tänker på de afrikanska lagen. Men när man kikar lite på afrikanska mästerskapen, det är otroligt hur de typ... Det var ingen reklam för afrikansk fotboll. Nej, alltså det var ju verkligen, det var ju alltså Egypten var ju så trist. Nu men de här är ju inte defensiva. Men det är det man vill se. Man vill se att de ska köra. Och i en sån här grupp så kan det bli jäkligt kul. Alltså. Det kan bli roliga matcher. Vilka kommer två då? Efter Brasilien? Schweiz. Men med Kamerun just nu, så det har ju varit lite kontrovers kring uttagningen, truppen som kom också där. Han som slår själva kvalet in, då slår de, vem är de slår i sista? Algeriet.
Och i 124 minuten på bortamål. Exakt. Afghan, de, eller liksom, de sket ju i att gå 0-0, med FIFA och UEFA. 1-0, 1-0 och så förlängning. Ah, i förlängningen gör alltså Algeriet 2-1 i 118 minuten. Kamerun gör 2-2 i 124. Tokyo går vidare ja, Tokyo-kamp, som också löste gruppen ju ja, mot Elfenbenskusten. Och han som slog passningen till det målet är nu inte uttagen. Och då spekuleras det i att det är för att en kolor som kommer istället är gift med Samuel Eto'os kusin. Och sen är det en annan snubbe som heter Idrissa Mohammed, tror jag. En kolor, han är Aris. Ja, som gick från Torino. Ja. Och en gammal spelare i alla fall, Mohammed Idrissou tror han heter, som har gått ut och sagt att den matchen är köpt. Att han har bevis på det. Så att det stormar kring Kamerun på ett väldigt roligt sätt. Ja, och Samuel Eto'o har ju en prediction här att Kamerun vinner VM och i final möter de Marocko. Mm, absolut. Det är en haka som sticks ut. Give me whatever he's having. Verkligen. Men, och de har ju tradition, alltså Samuel Eto'o, innan det var det ju Roger Milla och förbundskapten Rigobert Song. Mm. Alltså det är ett charmigt lag. Ja. Grupp H, Portugal, Ghana, Uruguay, Sydkorea. Det är en kul grupp. Den bästa gruppen ju. Alltså det är olika världsdelar representerade. Mm. Och liksom alla är ju på sitt sätt ett jävligt sexigt land ju. Mm. Men här har vi mitt favoritlag, Portugal, Sydkorea. De håller på. Och min dark horse, Uruguay. Varför håller du på Portugal? Jag vet inte, jag har svårt att hitta någonting som jag gillar, men när jag kikar på laget så då fastnar jag för de här. Jag gillar Rafael Leão till exempel. Sen jag bojkottar ju för att Mario Rui inte är uttagen. Men sen är ju Ronaldo svag och jag tror att han kommer göra ett bra VM också. Så jag vet inte. Jag gillar alltså det här laget är ju... Det är Portugals lag. Nu när vi nämnde hela Europa, vi nämnde ju aldrig Portugal. Nej. Om Portugal går långt måste de ju bänka Ronaldo. Och det kommer de inte göra. Du är färgad och förstörd. Du vet, han är sämsta spelaren i hela Premier League. Han är bra i landslaget. Alltså, ska man vara sån så är det väl... Ska han ha ett sista övertid borta från United, då är det ju här han ska visa upp sig. Mm. Ska han göra någonting bra i sin karriär till, så är det väl här. Ja, det är sen, sista chansen på många sätt. Sen Portugal, så jag älskar ju Bernardo Silva. Mm. Den perfekta blandningen. Va? Otrolig. Nej, ja. Det var ett bra sätt. Det lät som att det var svart. Ni måste hänga lite i såna. Det betyder att det var bra. Nej, jag vet inte. Du menar alltså, sån. Men... Ja, det var så. Men det är väl egentligen bara... Alltså, Cancelo i finns i fall. Det har Leo haft en jättebra säsong. Fint väl... att Pepe är med. Ja, men vem, vilka ska jag spela mittback? Alltså, det är Diaz så kanske Pepe då. Ja. Eller Danilo, eller? Ja, kanske. Men Pepe är ju roligare. Alltså, han kommer att spela. På tal om formstark spelare. Vem Ficas bästa spelare? Juan Mario. Men han platsar inte där. Han startar inte. Nej, det gör han nog inte. Nej, det blir tufft. Rafa Leão, alltså de har... Nej, men han kan spela på den där trean bakom. Ja. Ja, de är ju bra. Det är, alltså just nu är nog känslan för att Ronaldo har varit så jävla genomusel. Och man får någon slags känsla av att han kommer starta och kommer vilja vara fokuspunkt också. På, som inte kommer gynna dem. Mm. Uruguay håller jag också... Lite Valverde, ja, alltså Nunes... Valverde är ju... Ja, kan vi ta upp Uruguays trupp? För den är fan, det finns fan många bra spelare i det här laget. Det är inte The Last Show för alltså, Suarez, Cavani. Jo. Suarez, Cavani och Nunes har vi. Valverde, Bentancur är bra som fan. Och så har Bentancur haft en bra säsong. Ja, Bentancur är bra som fan. Han har varit skadad, jag vet inte hur... Ja, alltså, Valverde kommer ju... Det är lite så här... Det är nästan konstigt att prata om att han skulle kunna få något slags brett genombrott. Men det är nästan... Han har liksom varit... Det problemet med att man spelar i Real Madrid och slår igenom i Real Madrid är att liksom fokus hamnar på de gamla namnen. Yeah. Här tror jag att han kan liksom presentera sig brett för hela världen. Att folk kommer att prata om Valverde på ett annat sätt efter Qatar än vad de gjort. Fan, det är ett jävla lag alltså. Uruguay, ja. Det är speciellt med Pelistri. United roterar mot Aston Villa. Han får inte chansen. Spelar noll minuter. Mm. Men här är han ju landskamper. Mm. Ja, man vet ju inte hur bra han är. Ja, det var grupperna. Och klockan börjar faktiskt närma sig 11. Det är Ghana. Finns det något att säga om Ghana eller? Har du Ghana, Black Stars? Att man ofta gillar dem tycker jag. Det är ett landslag som man som känns som att folk uppskattar eller vill liksom att följa. Vem är stjärnan i Ghana?
Är det han Ajax-talangen eller? Ja, alltså Kudus och vad heter han? Suleman, fan heter han efternamn. Som också kommit från Nordsjälland. Just det. Så spelar vi ren. De är ju spännande, men jag tror inte att de är där de heller. Alltså detta kanske är ett afrikanskt landslag som vi håller. Det är som Moedjan. Nej, han gick ju en kamp mot klockan. Hur är det? Ja, ja, men det vart ju inget. Thomas Partey. Ja, Iñaki Williams. Just det. Det är ju rätt kul att vi Tariq har återigen Ghana invärvad i brödrakamp. Lillebror är ju Suleman, tack. Ja, Suleman, men Callum Hudson-Odoi ska ju också invärvad. Det vet jag inte om han är, men han... Ja, men vi har ju lillebror Nico Williams i Spanien. Mm. Storebror Iñaki i Ghana. Sjukt. Mm. Det hade vi ju med Tyskland förut. Jag tror att Ghana kanske vi pratar om som det bästa afrikanska om 4 år. Om det fortsätter produceras talanger genom FC Nordsjälland. Mm. Mm. Men Sydkorea, du sa att alla lag var sexiga, men jag har svårt att säga sexiga. Jo, men de har ju, dels har de ju Son. Mm. De har tröjorna som är spetsiga. Och de har Europas bästa mittback just nu, Kim Minye. Ja, absolut. Tack. Och med det var klockan slagit 11, va? Blev slutord. Vi väntar. Er podd är ju så att du och Noah alltid ska jobba. Ni nämner Newcastle och City i Spanien med en gubbe, men det är väl någon annan. Här är precis tvärtom. Han skamlas. Helt skamlas. Kul att du lyssnar, Fabbe! Jag är ärlig. Jag är ärlig. Vi inväntar alltid Svanes. Där kom den, Kim Minje. Men, har jag fel? Vi ska ta en kort paus, men Petter, du får återgå till alla förberedelser då. Mm. Inför... Och packningen, jag är mest spänd på packningen. Precis. Ja. Alltså jag vill ha Twitter-uppdateringar om du kan väskan kommer igenom. Det är material i linne. Det blir bra videor. Det är alltså 34 grader nu. Det blir lite svalare nu på. De skickar i packlinan. Ta med en tunn jacka till de kalla kvällarna. Just det. Will do. Det är 26 grader nu. Ja, men Petter, tack för att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Vi är strax tillbaka. Strax 9 rafflande stormatcher. Hur går dina tankar? 9 rafflande stormatcher. Hur går dina tankar? Jag tror det blir kryss alltså. Målsnålt. Hur går dina tankar inför lördagens största matcher? Big Nine, ett stort tips på toppfotboll från ATG. Ja, är ni redo? Jag föddes redo. Samla och streama sporten hos Telia så får du bättre pris. Eurotalk Weekend presenteras i samarbete med Telia. Samla sporten med alla matcher från UEFA Champions League, Allsvenskan, Superettan och SHL i ett paket. Big Nine, ett stort tips på toppfotboll från ATG. Det blir sämre och sämre stämning i studion för varje program som går. Vi försöker hålla upp någon form av energi, men det går inte så bra. Jag hade gjort en bra gång, så jag är ändå så här, jag har lite... Det finns någon form av glädje här borta, men... Jag undrar varför jag fortfarande pratar. Berätta Jesper om hur du mår. Ja, men vad, ja. Ja, men det är återigen som jag sa förra veckan, emotionellt så har man zoomat ut. För jag kan ju det här spelet för väl. Det här är ju en svacka som har pågått ganska lång tid nu. Och man är ganska så jävla trött på det här spelet. Alltså. Det är ju vidrigt. Och när vi får då älverna här i lördags lunch, va? Mm. Om att det var ju deadline 14.30 och de kom väl 14.10. Jag sa ju det, 14.15 att man vet ju hur allt ska sluta hela tiden. Och jag sa ju en sak i framgången. Ställ ut den där förbannade jävla norrmannen på plan så att jag kan sätta en bindel där och inte tappa poäng på lagkaptenen. Mm. Information att han inte är där. Återigen, hade man varit försatt i koma så hade man ju klarat sig bättre. Och det är ju kaptensbindel då, Cancelo i mitt fall. Det är bara garv åt. Alltså det är ju bara skratta åt det liksom. Det var ett av valen man kunde göra. Alla blev ju satt ut en olika. Du körde på Sala. Jag hade vet på Sala och jag skulle kunna sitta här och säga att det var så nära, men det var det inte. Jag har, i och med att Sala har spottat mig i ansiktet så många gånger, så kunde jag inte sätta det där, och jag kände att jag har ju nollan på Cancelo. Den är ju klar. Den är klar. Tycker du att utvisningen är rätt?
Ja, enligt regelboken är det väl det. Mm. Sen är det en märklig regel tycker jag att man får straff och rött kort för det. Mm. Det tycker jag är en dum, men den är ju billig. Alltså den är inte mycket i ryggen. Det är klart att det går så att den kommer från sidan. Men det får jag ju bara garva åt som sagt att det blir så. Det är ju någon gud som bestämmer att det ska vara så. Men just det här med att jag tar bort binder från Håland. De som inte lyckas på grund av att sajten kraschar. Och det var ju de som gav upp efter en gång. Vi andra satt och tryckte på den här jävla knappen. Det här bytet ska gå igenom. Jag liksom sitter och ringer till kontoret och säger att jag ska ha igenom mitt byte. För jag ska fan inte torska på att Håland inte har binden på sig. Jag gör ett -4 för att få in Bernardo. Som är ju libero den här matchen. Han är ju sittande mittback. Lilla gula också. Ja, absolut, absolut. I frustrationsgula. Jag kan säga att jag hade fått ett frustrationsrött när omgången är över, om det hade kunnat vara så. Så det är ju... och så Foden då hoppar in, gör ju ingenting. Men såklart då att Håland kommer in och gör poäng. Så att all aktivitet i det här förbannade jävla spelet straffar sig. Så att nu har ni inte mig aktiv längre innan deadline. Utan nu får det bara lösa sig automatiskt. Och jag tror att det enda sättet att rädda det här laget det är att skicka ut ett ghost ship. I några veckor. Mm. Men det kommer jag inte göra. För jag tycker det är för kul. Så att jag kommer sitta där och tro att jag kan lista ut hur det ska sluta. Och så vet jag att jag styr spelet. Ett annat men menar du att du sätter laget en dag innan och sen låter det vara så att du inte gnuggar? Det går inte att, får jag reda på att Håland sitter bänkt, då ska ju Binda sitta där ändå. För att det kommer ju löna sig att göra så i slutändan ändå. Vi har ju Pope. Så det är det enda lite man sitter och hoppas på. För att, alla har ju Trippier. Han kliver av, men det skiter jag i för att alla har honom. Men många har ju Guaita, Ward den här omgången. Massa. Mm. Givetvis släpper han in ett mål i sista sparken. så att det är... Och Wilson, ja vad ska vi säga ens. In och fördärvar hans karriär. Där röker VM-platsen när jag tog ut honom. Ditt lilla ljus som är för mig andra är ju att folk bytte ut Salla. Ja. Och tog in visserligen KDB för en assist. Men det, och ja, men jag var ju tydlig med våra trådar att jag kände noll glädje när Salla gör sina poäng. För att jag är för långt ner i botten att jag ska kunna känna någon glädje. Det måste gå lite bättre innan jag gör det. Men ja, Salla är ju såklart tillbaka. Lite att pissa med ansiktet ändå att han är tillbaka också. alltså, med tanke på vad jag sagt. Det är också ett sätt för guden trodde ju att jag hade bytt ut honom. Han trodde ju att det var KDB där. 42 poäng då? Nu, för det var ja, precis. Och sist i Dobb-TV-ligan. Inte riktigt, men... Och så att Andreas då får göra målet också på ett jävligt... Nej, det är så mörkt så det finns inte. Och Nico Williams har varit med hela året. Jag tror jag har 5 poäng på honom. På 14 starter. Nej, det är så nattsvart. Du kommer få samla lite kraft och energi. Vi ger oss aldrig. Nej. Jag är ju inte som Gusten. Nej. Att vi kastar in någon handduk, utan... Fortsätter att gnugga på och så hoppas vi att trenden vänder under nästa år. Det kan vara att det hänger i nästa år också, men 2024-2025, någonstans där, då ska vi vara som bäst igen. Okej, 2023 är redan över. Jag tror det. Alltså, nästa augusti så är det 2024-2025. Nästa år redan kör. Men... Och nu ska vi prata om ATGs spel Big Nine, samtidigt som Jalkemo knäpper en liten dryck. Du har satt dig närmare mig, Jalkemo. Du brukar inte sitta här så ofta. Ja, men jag fick instruktioner från kontrollrummet och satt mig. Mm. Och då lyssnar man. Jag ska bara rätta till min myggel lite grann. Ja, men Big Nine är ATGs spel. Det är 9 matcher från de europeiska toppligorna. Man ska tippa 1, X, 2 och över eller under 2,5 mål. Och vi har kört detta under hösten. Vi tar och tittar på hur det ser ut för oss. Här har vi då... 2 personer med 3 stjärnor. Ja, det har vi. Det stämmer. Vi har 2 personer med 3 stjärnor. Det är Jalkemo och Sabri. Och så kollar vi på hur många rätt alla har. Så har vi Axel, 81 av 110. Sabri, 76 av 110. Jalkemo, 77 av 110. Och sen Kalle var inte med från början så det blir lite orättvist där borta. Men, vart är guden? Guden sitter och vilar upp sig i kontrollrummet inför kupongen. Så att han måste liksom göra sin research grundligt. Men jag har fått 9 rätt. Det fick vi vecka 43. 8 rätt senast. Och ja, jag känner att jag är i bra slag. Måste jag säga. Det är trist att jag har 2 stjärnor. Jag kan säga så här. Jag vet inte hur du åkte ut på förra kupongen, Axel. Mm. Men alltså, vet du vad jag åkte ut på?
sista matchen, Barcelona, vilka är de möter? Mallorca, vilka är de möter på hemmaplan? Kommer inte Nej, slå. Almeria. Almeria, leder med 2-0. Jag har bara spelat Barca över 2,5. Kollar jag highlights. Det är helt sjukt, det borde ut 7-8 ja. Mål. Det var det enda jag saknade. Jag saknade ett mål från Barca. Ja, som är underspelat. Och vet du en sak, Axel? Berätta. Då är vi väldigt tacksamma att det bara blev 2-0. Jag hade inte orkat med det faktiskt. Det hade man inte orkat med. Ja, men jag är i kalasform. Så enkelt är det bara. Bra, vi tar och tittar på kupongen som väntar. Och det ser ut så här, Newcastle Chelsea. Wolves, Arsenal, Liverpool, Southampton, Tottenham mot Leeds, West Ham mot Leicester. Nottingham, Crystal Palace, Bournemouth mot Everton och sen har vi två Serie A-matcher också som avslutar kupongen, Sampdoria, Lecce och Bologna, Sassuolo. Vi kan väl börja med dig, Jalkemo, och om du vill berätta hur du har resonerat i matchen 1. Ja. Newcastle Chelsea. Jävla supermatch, får vi lov att säga. Trodde man inte man skulle säga inför säsongen, men Newcastle har gått från klarhet till klarhet. 4 raka vinster tror jag att man är uppe i, i ligan och man är alltså oddsfavorit hos ATG att bakom City och Arsenal sluta på topp 4. Ger lägre odds än både United, Chelsea och Liverpool. Man går in i den här matchen som favorit, både sträckningen här på Big Nine och även oddsmässigt. Och det trodde man inte att man skulle säga för några veckor sedan. Men Chelsea in i en dålig period under Graham Potter och det är mycket på grund av skadorna. Men jag kan inte bortse från att jag gillar tvåan på den här. Vi pratar 28% på Chelsea borta mot Newcastle. Det är lite spännande att ha blivit så, men Newcastle är starka. Ja, men samtidigt när Callum Wilson kanske inte är med, då är det Chris Wood som förmodligen spelar där uppe. Så det är ett försvagat anfall i Newcastle, men man kommer väl hinna se lite startelva, då får man hålla utkik. Den här blir 18:30, så det kommer vi nog inte få, tyvärr. Nej, men jag, som sagt, min huvudgardering på den här är kryss 2. Jag tycker att underspelet ska vara med också. Alltså så här, Chelsea är i grund och botten ett försvarsstarkt lag som har svårt att göra mål offensivt, och Newcastle. Jag tror att många luras av det här överspelet på grund av att att Newcastle har gjort 4 mål 2 matcher om nu när man har mött ganska. Man mötte Southampton och innan det kommer inte ens olika var nu. Men Newcastle är framåtlutat. Alltså de vill ju spela offensivt. Ja, nej, men verkligen. Men nu möter man ett bättre lag. Alltså man har haft väldigt, jag tror att folk är lurade att man har gjort det så fantastiskt bra, vilket inte ska underskattas, men man har haft ett väldigt lätt schema. Och 28% på Chelsea borta mot Newcastle. Jag kan inte låta den vara. Nej. Sabri. Sampdoria mot Lecce. Ja, vi ska hitta något annat än bara Premier League-matcher. Ja, men här är det ju, alltså, varför jag valde den här matchen. Det är för att det är ett otroligt översträckat Sampdoria. Alltså, det är en mycket mer oviss match än vad de här teckningarna, eller vad svenska folket har valt här helt enkelt. Alltså 52%, det betyder att man tror att Sampdoria ska vinna 5 av 10 matcher mot Lecce i den här formen och i det här slaget man är. Och där tror jag, alltså där ser jag inte alls de vara. De har 6 poäng. De har spelat in 6 poäng i år Sampdoria. De är usla. Lecce är inte mycket bättre, men de är dubbelt så bättre. De har spelat in 12 poäng. Sen liksom, alltså formen dalar ju på båda lagen. Jag håller väl med ATG lite att det luktar lite underspel här. Men för mig är det är en mycket mer öppen match än just en att det är 52% på Sampdoria. Så ska vara helt ärlig, de första teckningarna la ut var kryss 2. Sen börjar jag väga in om jag ska helgardera den eller inte. Men jag gillar ju att spela bort en översträckad favorit någonstans. Och det lutar mot att jag spelar bort Sampdoria här. För att som sagt, jag tror på en mer öppen match än vad teckningarna visar här. Sen över och under, fan det är svårt och läsa av Serie A när det kommer till över under. Spontant känns det som en liga där det gör mest mål. Alltså, totalt mest mål. Sen är det ju 2 usla lag, såklart. Så över under, svårt. Det är kul att ha med över eftersom de bara är 34%. Säg kryss 2 över under då. Jag har faktiskt gjort så här i den här matchen. Alltså, läser man statistiken där, att vad har vi? Sams 6 senaste matcher under 2,5. Bara 29% av Lecces matcher har gått över 2,5. Allt tal är för under. Alltså, så här, det är ju en klarast spikande underspelet på hela kupongen. Men som Sabri inne på, jag gillar procenten på överspelet. Så jag har faktiskt varit wildcard på den här. Spännande. Ja. Wildcard är inte dumt. För att det finns skräll både på 1 kryss 2 och över under. Så att man garderar båda där. Jag gillar wildcardet på den här. Om vi går över till match nummer 2 då, Wolves mot Arsenal. Alla som följer fantasy-tv vet att jag har av någon anledning
känner lite starkare för Wolves. Och i den här matchen så tror jag faktiskt, jag tror inte att Wolves kommer vinna den här matchen. Men det är ju många som har spelat tvåan på Arsenal. Såklart, de leder Premier League, Arsenal är väldigt starka. Tredje bäst i Europa. Tredje bäst i Europa, enligt Jalkemo fick vi reda på idag. Men jag tycker att Wolves är ett lag som har underpresterat. Nu kommer Lopetegui komma in. Lite oklart huruvida han kommer vara med redan mot Arsenal. Men det händer grejer i Wolves. Det finns sparkapital där. Vi har Gonzalo Guedes till exempel i laget som borde kunna göra det. Borde kunna höja Wolves. Bra i första halvlek mot Brighton senast. Ja, precis. De ledde ju mot Brighton. Den kom Semedo in och fördärvade på övertid. Ja. Din gubbe. Min gubbe. Ja. Nej, men Wolves, de ledde mot Brighton senast, och sen ska det sägas att just mot Brighton så De Zerbi har ju kommit in med en jävla fart. Så att de spelar, de gör ju mycket mål Brighton, så just den matchen så blev det ju målrikt. Annars så vann Wolves nu senast i kuppen mot Leeds, vann med 1-0. Innan matchen mot Brighton så spelade de mot Brentford, blev 1-1. Det jag ska komma till här är att underspelet 31% tycker jag inte är helt fel. Jag ser framför mig att det här kan bli 1-1. Nej, men jag håller faktiskt med. Arsenal har ju två senaste segrarna. Det är en mot Zürich då med B-laget, men den är också 1-0. Ja, de var mot Zürich med 1-0 och sen Chelsea 1-0 också. Men så det torskar mot Brighton i veckan. Kupongen är lurig tycker jag på grund av att lite vart vi är inne på i hela när vi diskuterade VM och sådär. Det är ett VM precis runt hörnet. Det är många spelare i Arsenal som ska dit. Det är många spelare som kanske tänker på det här lite mer än vad man tror. Och jag ser ju framför mig att, alltså jag ser en ganska grisig match. Man ska inte glömma att Wolverhampton har ett par portugiser som också ska dit och spelar. Vad har Wolves portugiser? Ja, fan. Jag tycker att kanske Arsenal också är lite för mycket favorit det här. För att jag äter med Pin. Och någon favorit ska ju fällas. Någon favorit ska fällas. Jag brukar gilla att försöka fälla favoriter som spelar på bortaplan. Ja, för jag tror det har ganska mycket med det att göra. Spurs, Leeds är ju ett lurigt lag. Men Spurs verkar ju få tillbaka både Richarlison och Kulusevski. Kulusevski ska ju vara redo för att i alla fall spela 60-70. Kane kommer gå sönder i den här matchen. Han kommer göra det. Och det vore rätt synd om honom, men åt Conte. Ja. Starta honom i ligacupen. Helt sjukt. Vi startar på topp för England då, är vi. Helt sjukt. Men du vet det här, just att liksom VM skuldar och tänker man inte lite på det. Du vet så här, jag tänker lite, det är Arsenal, det är för mycket brassar. Det kommer en tuff match. Jesus tänker ju bara på liksom. Det är Gabriel, nej han är inte med. Det är han som kommer döda. Men ska man fälla en favorit här, då går jag ju faktiskt emot Arsenal. Men det är svårt att bara ha med ettan. Jag vill ju någonstans trycka in krysset också. Todd Åkesson skriver kryss 2 under, lirar jag. Fint Todd, det är ungefär så vi resonerar här. Vi kan väl ta och titta på de andelar som vi har. Todd ska inte lira, han ska rygga oss. Jo, det är sant. Men man kan ju lägga en egen liten skumlapp som Todd vill ha och sen så kan han rygga oss också. Ja, ja. Det kan man. Det kan man göra. Hos ATG. Hos ATG, ja. Vi har ju då fotbollsmorgon, Axel och Fabbe, det är en lapp som vi har lagt tillsammans. Jag vill poängtera, det är inte jag. Jag jobbar inte någon bärare. Det är jag och Fabian Ahlstrand som har lagt den. Kostar 120 kronor för en andel. Annars har vi ju Jalkemo Sabri, jag 60 kronor. Även Kalle, där är hans skrällapp, alltså den kostar 60 kronor. Alltså Kalle Guden som de flesta känner till honom. Eurotalk Weekend, Kalle 60 kronor. Det finns många olika kuponger man kan rygga. Vi har även en skrällapp från Sabri som du kommer lägga. Och det som blir extra roligt idag är att vi kör en watchalong i de här matcherna. De flesta matcherna. Precis, så att man kommer ju kunna verkligen hänga med och följa det. Men ja, vad tror ni om, vad tror ni om att spika Leicester borta mot West Ham? Är den inte, kittlar inte lite? Ja, Leicester har bra form. Eller hur? West Ham torskar inte hemma. Gör de inte det då? De har ju varit usla. Bowen är lack på Southgate nu, han kommer bort. För att hitta alla de här andelsspelen, gå in på dob.one/big9 eller skanna av QR-koden som ni förhoppningsvis ser i bild just nu. Ja, där har vi det. Det blir intressant, och som Jalkemo är inne på. Vi har en watchalong också som vi kommer att öppna klockan 1, men vi ska jobba FPL, vi ska jobba big9. Vi kanske får in en liten
En liten trippel. Pep Linders på bänken också. Vadå? Pep Linders är på bänken i Liverpool. Ja, men vilken watch hur långt vi kommer ha. Det kommer vara fint. Och Big Nine, det är spelstopp idag klockan 4 då. Så att ni har ju fram till klockan 4 på er att plocka fram om ni vill göra egna Big Nine-spel eller rygga våra. För att vara med och spela så måste man vara 18 år gammal. Och om ni har problem med spel så finns stödlinjen.se. Förlåt? Näktigt. Ja. Nu ska vi göra så att vi kommer ta ett litet break innan vi hämtar in Svanen igen. Och då ska vi ta och titta på ett klipp från gårdagens Fantasy TV Deadline Live. Där vi pratar lite om ATG's Fantasy som jag rekommenderar alla att spela. Där jag har vunnit dryga 1000 spänn faktiskt. Också väldigt kul, en liten nugget som man kan ha. Så att vi tar och tittar. Precis som vi har gjort några veckor nu så kör vi ju ATG's Fantasy också. Och det är ju lite annorlunda om man väljer ett lag till varje omgång. Och priserna är ju baserat på vilka lag som spelarna möter. Så det kan ju vara spelare i lite sämre lag som har tacksamma uppgifter och därför prisat det ganska högt. Jag gick ut starkt, hamnade på en femte plats en gång, tog hem dryga 1000 spänn. Sen dess har det gått svagt. Du kom nästan sist förra veckan. Ja, det gjorde jag. Vi lever ju under den devisen här att antingen först eller sist. Som man ska ha ett riktigt utstickat lag. Den här gången, jag har tagit fram ett lag som vi ska kolla på alldeles strax. Jag har gått ifrån det lite. Det är lite tråkigare. Ja, det är det. Du kommer komma i mitten nu. För jag var trött på att komma sist. Ja. Nej, men jag har tagit ut ett lag som jag tror på, men som sticker ut på vissa håll och kanter. Är Ivo Obi med? Nej, det är han inte. Nej. Men det var han som tog upp mig till femteplatsen en gång i tiden. Exakt, det var det jag tänkte. Ja, precis. Philip Billing. Nej. Där har du min kanske rek. Ja. Han är inte dum. Nej, han är inte dum. Han gör sina poäng. Everton hemma nu. Mm. Ja. Apropå. Billig. Tyvärr kommer ju... Billiga Billig. Ja, verkligen. Solanke kommer ju att göra mål i helgen. Såklart. Så de som sätter kvar det får pröjs. Ett skott på mål. Ja, som vanligt. Morden, ja. Där sitter. Men vi kan väl ta upp mitt lag, Kalle. Det ser ut så här och ni har det bakom er. Pope i kassen. Shaw, Kukureya, Van Dijk. Sen har vi ett mittfält med Barnes. Mittoma, Zaha, Bailey, Kulan. Och sen Nunez och hålet där uppe. Så det sticker ut lite grann med Mittoma. Vi har binden på Kulusevski, det syns inte där, men där sitter ni just nu. Så att det är lite där jag sticker ut, men ändå ett tryggt gäng, tänker jag. Mittoma är ju lite Gusten-hyllning nästan här, för det är ju hans gubbe, verkligen. Och, han ska ta in honom också. Jag vet att han är sugen på att göra det i alla fall. Det kommer inte ske, men... Han gjorde mål mot Wolves senast, så det finns ju en form på honom. Ja. Och gjorde mål i ligacupen, va? Mot Arsenal. Ja, det gjorde de också, dessutom. Potten är på minst 25 000 spänn. Så ser det ut. Och det är deadline 13.30. Så att man får ju Citys elvor inför Brentford-matchen. Så att då kan man byta ut Håland till exempel och frigöra. Så man får vara lite med där. Ja, vi hoppas att vi blir fler nästa gång. Så blir potten förhoppningsvis ännu större också. Man måste också vara 18 år för att spela med oss. Och kom ihåg att om ni har problem med spel så finns stödlinjen.se. Svanemar, välkommen tillbaka till studion. Stort tack. Nu är det dags att tävla. Vi har våran scen. Ja, och nu har vi fan ett gemensamt uppdrag. Alltså, vi på den här sidan. Vad är det? Nu får det vara slut där borta. Vänta. Ja, men han sitter och håller på att vifta med sina tre fingrar. Jag fattar, jag som någon jävla Prime Mourinho. Hans jävla tre raka. Stor favorit. Det här är helt, det fan, vad gillar Svanen, Jalkim och Axel Annan. Men alltså, vänta nu. Det innebär ju att till och med Sabri ligger före mig. Jag som brukar vinna. Otroligt. Fler tror på Sabri, alltså andrahands favorit. Helt troligt. Har du vunnit någon? Nej. Va? Det är klart han inte. Det handlar inte om det. Justin Bieber är inte bäst, men han har flest supportrar. Hallå, jag behöver en ny penna. Fans, du vet. Va? Vi måste kasta den här pennan för alla. Pennorna och grejer. Jalkimo är redan grinig. Okej, men kan jag bara få en fråga? Trent startar. Ja. Momo startar. Vi ska ta det där snart. Det är Foden och hålet. Första resan sitter först. Ja, det är den vi får. Vi kör tävlingen nu så vi kan köra lite. Chatten får vara med och hjälpa oss och uppdatera Twitter-nyheter på Citys Elva. Ja. Jag var inte med förra veckan sen. Körde ni då också att... För att få två poäng på rebus, man skriver ner och sen trycker. Vet du vad det sjuka var? Berätta. Att förra veckan på rebusen, Svanen var on fire. Vilket inte var bra för Svanens psyke. För jag gick, kommer du ihåg det? Svanen jag var sex upp, före mig inför Sabri Feud. Jag var sex före inför Sabri Feud. Och den choken Svanen visar upp i Sabri Feud, det var tomt i pannloben.
Jag hade bränt all min energi på rebusen, vilket var, nej, det var sånt jävla. Jag tog inte en enda tvåa på rebusen förra veckan. Nej, Svanen tog alla. Jag satt och tjurade och gav upp telefonen. Sen blev det. Då kör vi. Första rebusen kommer här. Nej, det där är en omröstning. Första rebusen kommer här. Oj, vad fan heter den där då? Oj. Vad är det på bilden? Ja, vad är det? Jag var lite lurig. Men jag fattar fortfarande inte riktigt. Alltså, den är jättesvår. Jag fattar inte så jag tog den. 5, 4. Skitsvår. Shit, det var jobbigt. Jättesvår. Jag vet inte om jag har rätt. Jag vet inte. Jag skojar. Jag det är Alfonso Davies. Du har skrivit Alfonso Davies. Han kan inte skriva nu! Nej, hallå, det är över. Det är slut. Nej, han skriver siffror. Jag skriver siffror? Ja, men hur ska vi veta det? Ja, vi ser bara så här. Vad blir skymmer du när du skriver siffror? Ge svaret då, Harry! Alf, on, so. Och sen David. Vet jag inte riktigt hur. Det där är väl McLovin, eller? Ja. Ja, jag fattar inte riktigt den. Kan någon, Harry får förklara. Det där är ID-kort. Jaha, ID. Det är bara ID. Jaha, okej. Okay. Så det är David minus ID. Så, och sen är det is. Så det är Dals. Ja, det är en isbit. Men man behöver chatten. Man behövde Alfonso och sådär. Det där var den sämsta bilden på en isbit jag har sett. Vet du vad det är? Nej, jag vet du vad jag trodde det var? Du vet, jag är lite skev. Jag sa ju direkt is. Men sen gjorde det inte mig någonting mer. Men varför alltså, är det vitt där under? Fast alltså, nej, alltså, isbiter köper jag. Men alltså, så här, att lägga in alltså, så här, ett känt ID-kort från en film. Man bör ju tänka så här, filmreferenser. Ja, man hade ju hellre sett att det var ett okänt ID. Ja. Men vet du vad jag trodde att det var? Det var upplåst hövding. Va? En hövding som blåst upp. Det ser ut ungefär sådär. Ja, går vi vidare? Vidare. Jag fattar ingenting. Jag vet inte ens vad hövding är. Oj! Det måste, jag får inte riktigt ihop den, men det måste vara den. Det är det ju. Jag har ju rätt. Den var rolig. Svanen het här i början. Alltså, den här veckan igen het på rebusen. Skriver två pinnar redan nu. För den här har jag. Ja, men det... Ja. Tiden! Jag har den. 5, 4, 3... 2, 1. Svårt idag. Den första är en... Vad har Sabri skrivit? Har du skrivit något? Ja, Danny Blind. Vad sa vi? Vad sa vi? Blind. Nej. Du sa Danny Blind. Vad heter han då? Måste jag säga förnamnet? Ja, när du säger förnamnet så är det fel. Men det säger när du skickar in förnamnet och säger fel förnamn. Vad heter han? Darren. Han heter... Det där är ju en dal. Och sen säger ju Eminem A bro med minus bro. Så det är Daily Blind. Fan, den är rolig. Den är finurlig. Danny Blind får jag rätt. Men vet du vad? Jag skrev ju blind, slog. Och sen är det där en dal. Så jag försökte få ihop A. Men det var ju då pratbubblan. Det är ju när Eminem säger A bro liksom. Vet du vad jag tänkte? Jag har fattat att han håller ju en åbro. Men då tänker jag, eftersom det är tre bubblor, tre prickar. Då tänker jag bro minus bro. Och jag bara... Hur fan går det ihop? Just att det var tre prickar på den. Så är det jag tänker. Jag fattar vad jag ska. Harry Kane. Det är en Kane på han håller en käpp. Där gjorde du bort det. Han ger sig själv en poäng. Alltså, nej, men alltså, vi har gått igenom. Det där har ju faktiskt gått igenom tidigare. Alltså, där är men, som, där är alltså, jag chansar på vad heter förnamn. Jag har ju skrivit blind. Ja, men så här, efternamn räcker. Men om man väljer att baka in förnamn och ha fel. Sen vet ju du hur dålig jag är på att uttala Danny Daily. Samma sak. Och, det är ett annat namn. Nej, men sluta. Sabri på en poäng. Det har vi gått igenom tidigare. Den där får jag. Oj. Fan också!
vet du vad jag kände? Jag kände hur din penna började maxa. Jag har ingen aning om jag är rätt. Men sluta! Jo. Jo, absolut. Absolut. Det var det jag kände. Fan också! 4, 3, 2, 1, 0. Sabri tom. Ja, ingen aning. Jalkemo tom. Ja, jag ser ut Lionel Finksi. Du hann inte skriva Messi. Nej, han vet inte att det är Messi än. Du har skrivit Lionel och du kommer inte fram till Messi. Alltså, jag har skrivit Lionel mellanslag. Det är en blå mes minus blå. Ja, jag skrev, jag tänkte blå. Hur många Lionel? Nej, alltså, jag skriver Leo och tänker att sen skriver jag mellanslag, så därför kopplar jag inte. Och sen tänker jag att det är Lionel. Sen tänker jag att en, finns det något som heter blå... En blåmes, ja. En blåmes. Minus blå. Det där första bilden har jag ingen aning om vad det är. Den hoppar jag inte. Lionel Finksi. Nej, vad är det? Lionel Finksi. Blåmes. Och så var det minus blå, då har du mes kvar. Och sen var det blå på spanska. Gud, finns det en jävla fågel? Eller jobb på spanska. Okay. Alltså jag kan kråka om mos. Bofink har du ju. Lionel Finksi tar plats i Rebus-drömmen. Är det Hall of Fame eller? Nej, han ska in där. Lionel Finksi. Jag hade Lien och sen minus E plus O. Så bara Leo. Då tänkte jag att det kan bara vara en som heter Leo. Så då kom jag på Messi. Och så hör jag hur din penna börjar smattra. Vi går vidare. Synd för dig. Du fick en pinne i alla fall. Grattis. Tack som fan. Svanen 6. Mm-hmm. Oj, vad är det där? Oj, vad stark man är här, alltså. Nej, jag har chansat. 2-1-0. Har du skrivit något? Nu kommer jag inte se förnamn. Nej, jag fattade inte vad det var. Kovacic. Ah! Vaccin. Byt ut N-et mot ett C. Fan, jag säger Kolanic. Sa du Vacic. Mm. Kovacic. Jag bytte bara ut corona hela tiden. Alltså... N-et i corona bytte jag till ett C. Jag fick inte fram det. Men det var klart att det var... Vaccin. Det var klart att det var ett vaccin, ja. Ja. Mm. Tar du bort sista N-et och byter det till ett C. Ja. Då har du Vacic. Lägger du till en ko på jag det? Fattar, jag fattar. Mat. Så jävla gåsigt. Men hur blir det där Teo? Matteo. Mat. Istället för... Neo så är det Eo, Matteo. Han heter ju Neo typ. Aha, okej. Okay. Det är ingen aning. Gillar filmreferenserna. 2-4. Alltså, svanen. Det var det enda jag tog. Ja, det var jag var också inne på. Jag hade jo, men det här, alltså, jag har lärt mig sen förra veckan att det här kan gå fort. Ah. Det kan gå åt fel håll fort. Men svanen... Fullvalor har Lionel Finks. Ja, men han heter ju inte skrivit... Vi måste, tyst nu, gå vidare! Jag har inte skrivit Lionel, jag har skrivit Leo Nel Finksi. Alltså, Nel Finksi efter namnet. Jag har ett mellanrum där. Det är därför jag inte fick ihop det. Hade jag skrivit Lionel... Du tänkte aldrig att det kan vara Lionel? Nej, jag tänkte inte så långt. Nej, okej. Okay. Väl att lägga mellanslaget på fel ställe. Ja. Okej, den sista då. Nu måste man ta lite poäng, annars är det kört. Tackar, tackar. Full potta, gubbar. Det är historia vi bevittnar. Vad fan är det där? Ja, jag har en. Det är historia vi får bevittna här. Ja. Har någon någonsin tagit? Nej, det kan inte ha hänt. Dessutom när du jobbar in dubbelpoängen på varje. På alla. Fan vad vidrigt. Det är 10 pinnar här, gubbar. Jag vet inte om det är rätt. Då. Tiden. Tänker ni så det knakar här borta? 4, 3, 2, ingen 1, 0. Han har nämnts tidigare i McKennie. I Eurotalk. Ja. McKennie. Ja. Fan vad sent den kom upp för mig. West. Svanen, du har åtta poäng att gå på mig. Det där är ju Wes Morgan, va? Ja, och det där är en ton.
Det är det. Och sen har vi MC Kenny. Exakt, Kenny är lite annan stavning. Oj, vad dåligt. 10 points. 10 poäng. Starka grejer alltså. Och nu kommer Svanens bästa. Nu kommer karriären. Som jag var väldigt svag på förra veckan. Var det då? Det finns hopp, gubbar. Jag är alltid svag på karriären. Ja, okej. Okay, karriären. Jag kommer härifrån med 2 poäng. Åh, fy fan. Åh, jag har också 2 poäng. Sabri? 2. Och då räknar de med fusket. Och då räknar de med. Nej, men blind. Det är klart jag tar med det. Ja, okej. Åker vi då. Karriären, gubbar. Mm. Let's go. Let's go! 9 minuter team news då. Första karriären. Vi har dock choken i... Darijan Bojanic. Då ska vi se. Där har vi alltså... Sa du med sånt självförtroende? Ja, men jag behöver sätta den andra här. Frågan är om jag ska vara feg här. Jag tror jag fegar ur. Såklart gör. Fan, jag har ingen aning. Jag visste inte vem han var för 4 år sedan. Jag fegar ur. 5, 4, 3, 2, 1. Jag har skrivit blåvitt på båda. Såklart, jag glömde bort den sessionen. Jag har skrivit guys på båda, så jag tänkte ju rätt, men ändå vart det fel. Ja, det är ju Östersund, men jag vet inte vilken ordning. Östersund. Är det utlånet till Östersund, eller? Ja, det är det. Ja, fan, jag är ju rätt att tänka ju. Ingen av er är på blåvitt eller? Nej, jag tänker fan så sjukt att jag vinner den på. Jag tänker Gislaved, det är ju Göteborg. Det är ju Göteborg när de ska när de har värvat typ alla också, eller hur? När de Real Blåvitt. Nej, jag tror det är Real Blåvitt kan ha varit där någonstans. Jag tror det är tidigare är det Real Blåvitt 2010-11 där någonstans. Riktigt, jag visste alltså innan hans bra säsong i Superettan väl i Helsingborg. När han värvas till Bayern. Mm. Jag visste inte vem man var innan. Nej, okej. Men ja, det var ju, alltså, blåvitt borde man ha tagit, för det var ju, ja. Det visste vi. Ja, det var där han somnade på en laggenomgång med Micke Stare. Fan vad nice. Ta nästa då. Gary Keel. Här är man ju ta. Ja, en har man i alla fall. Men då är ju frågan om man ska... Fan går han efter då? Nu måste jag ha... Fuck, vart går han efter? Ja, det här är så dåligt. Vänta nu här. Vänta nu här. Jag är ju fan nästan blank på båda. Det här är så dåligt. Jag skulle kunna blanda ihop det här och få 0 poäng. Det har jag gjort förut. Jag med. Jag tror att jag kommer få 0 poäng här ifall det ska vara. Men, ja. Jag är typ 4, 3, 2, 1, 0. Vad har du skrivit? Första är Bolton. Ja, ja det är Bolton. Ja, precis. Okay. Och andra tror jag är from. Crystal Palace. Det är rätt. Ja, det är ju dåligt. Hella skor de till. Ja, jag nådde där. Fan, en viktig 2 poäng är det där. Ja, snyggt. Oj. Ja, dåligt. Snyggt. Så blir det tom, eller? Nej, jag ska Villa Everton, det är ju fel. Villa var han ju i. Ja, men jag tänkte lån. Bolton är ju mitt lag. Ja, men 2008, du ser högst upp där på Aston Villa. 2008. Aha, han tillhör ju Aston Villa när han går till Bolton. Jag bara skrev. Bolton hade ingen aning om. Nej, jag skrev Everton West Ham. José Cajón. Oj, José María. Maria. Och det är Maria Gaia. Det här är ju en svanen gubbe. Kolla, 255 matcher i Napoli. Ja, han vet ju exakt vart han går efter. Det är så snällt mot svanen att ta i vart han kom ifrån och vart han lämnade. Ja, det här det är som att spela en av mina absoluta favoritgubbar. Det är det jag ska säga. Alltså jag älskar José María Cajón. Älskar pissa. Ja, det är därför man blir provocerad. Jag förstår att det känns vidrigt för er. Gör det faktiskt. Jag skäms nästan. Över de här 2 poängen. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Får jag chansa på 2? Ja, det kan du göra. Fiorentina är 2:an. Han ville ju att barnen skulle gå klart skolan i Italien då. Den första är ju Real. Åh, oh, det har jag också skrivit. Real har man ju. Ja, men den är ju rimlig. Han är ju Real. Ja. Alltså. Men du satte inte Fio? Nej. Jag är bättre på de italienska spelarna än några. Jag menar, Jalks? Blank. Helt blank eller? Sevilla-Valencia. Sevilla-Valencia. Nej. Inte riktigt, nej. Lite mer Serie A. Raul Meireles. Men den här ska vi väl ändå kunna ha en... En av mig, absolut, men...
bara, fan är han? Jag tror faktiskt att jag kommer vara feg här. Jag kommer inte vara feg. Men jag kan inte, jag har inte ett läge. Du kan ju, du borde spela feg. Jag kan ju fega, ja. Catenaccion tittar in. Jag vill ju gå för det, men jag kommer inte ens på den andra klubban. Jag går för det. Jag vet inte om jag har rätt alls. Men... 5, 4, 3, 2, 1. Visst har han varit i Liverpool? Mm. Oh. Och jag tror... Gick han inte till Chelsea? Det är rätt. Jag skrev Liverpool-Chelsea. Nu kom jag på det. Det är rätt ordning. Och jag skrev i Roma. Det är rätt ordning. Ah, nej, Liverpool-Chelsea skrev jag. Ge mig den ordningen bara. Oj, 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 fy fan vad det är. Yes! 2 poäng. Fan, jag kom på den efter. Ja. När jag tittar på dig så säger jag att det är klart att det är Chelsea. Du såg i mina ögon att det var Chelsea. Jag såg i dina ögon att det var Chelsea. Liverpool skrev jag direkt. Ja. Fick jag en övergång som inte så här, jag kände så här. Fick det väl aldrig riktigt att lossna där? Alltså han var ju otroligt uppsnackad i Porto. Jag kommer ihåg, jag såg honom United-Porto i kvartsfinal. I Porto var han grym. 0-9, när Ronaldo, returen är när Ronaldo gör det här målet från 40 meter. Den såg jag första mötet på Old Trafford, då är han otrolig. Porto är fint lag där. Ja, verkligen. Men han gjorde väl också mycket mål utanför straffområdet? Det är min bild av honom. Han har 5 kassar i Liverpool på en säsong. En bra som liksom. i den rollen. Vann väl CL med Mourinho? Måste han ha gjort? Ja, måste han ha gjort. Frågan om han startar, det vet jag inte. Kanske. Det tror jag inte han gjorde. Men nej, det var väl med Deco Manish. Fabien Barthez. Nu är frågan om man ska vara feg igen. Nej, här fegar man ju. Jag gör inte det. Fan, det här kan vara fel ordning. Jag tror att... Jo, jag är jävligt osäker på ordning. Jag försöker komma på den andra klubban. Ska man, är den så här självklar? Nej, jag har bara en så att... Jag byter plats på de här svaren, jag gör pil. Ja, du gör en pil. Ja. Gör en pil. Då får du börja säga och säga i den ordningen du jag tror. Jag vet inte ens om jag har rätt, men Manchester United var ju i, ja. Tänker jag. Och sen tänker jag att han var Juventus. Först United? Nej, men och då hade jag först hade jag United Juve, men sen bytte jag så jag har Juve United. Vill du höra nu då? Ja. Att vi vinner ju trippen 99. Efter det så slutar Peter Schmeichel. Vem värvas in sen? Så du har Barthez. Rätt. I så fall har jag rätt ordning. Mm. Men frågan är om det är Juve först då? Jag tror det är Monaco. Kanske inte är Juve. Monaco? Jag har ingen aning. Sabri? Jag tänkte, jag fick upp Juve. Men... Vad har vi då? Lyon. Vad har vi? Tror vi någon. Monaco. Okej, det var ju inte så. Fan, fick jag upp den? Men det är bra att jag bytte plats på den. En poäng. Ge mig att den är snygg att sätta Monaco. Jättesnygg. Ja, oklart hur jag... Men det är ju din United-gubbe. Ja, det är det. 15 pinnar. Oj. Vad fick jag här då? 4, 6 poäng, så jag står på 8 poäng totalt då. Ja. Du checkat in lite? Ja, 5. Lite. Eller? 8, det kan man komma ikapp till. Vad är det då? 5 poäng. 5. 8. 10 bakom 15. Svaren. 15. Det är typ vad jag tog sist på Sabri. Ah, ja. Det här går att checka poäng alltså. Den är så äcklig, den här bilden på Sabri alltså. Feud. Hatar ju hans spegelcell. Så kan man se att jag är ingen catfish i alla fall. Det är så här vacker. Vi kommer ju få en fråga och det är som en lista som är svaret. Man ska försöka hitta den som ligger högst upp. Men kan vi bara ta en kort paus snabbt bara? Och har vi fått någon uppdatering om Citys elva? Nej. Vadå nej? Hur vet du det? Den borde kommit upp i chatten. Jo, men chatten kan också vara lite små... Nej, chatten skriver alltid. Är chatten bröder då? Har vi bröder och systrar i chatten? Ja, såklart. Chatten. Finksy från stan. Nell Finksy. 10.45 så kommer de här leaked lineups-gänget lägga upp. Och det är alltså om 2 minuter. Ska vi bara pausa? Mm. Avvakta på lineups. Oj, Cirkulation pratade med Peppe nyss. Haaland bänk. Skoja. Verkar som Haaland startar, inte bekräftat än. Det kommer de... Alltså, leaked lineups. Okej, men Jalks. Mm. Ifall du vore med nu, om Phil Foddy inte startar, vem hade du bytt in? Phil Foden alltså, om han är Hur många byten har du? Jag har 2 fria. Ja, men vet du vad du skulle kunna göra då? Vadå? Vad har du för, har du Mitrovic? Nej. Okej, vad har du för anfallare då? Gabi och Hålet. Gabi Jesus och Hålet. Det är fint anfall. Ja, absolut.
Sen har jag, alltså jag har ju också Eze på bänken att kasta in här ifall det, du vet. Han möter ändå Forrest borta. Eze visar lite halvfin form. Den är fin. Jag, vi vet här... att Mitrovic är borta. Cancelo spelar ju. Ja. Backlinjen rör ju inte. Du har bra backlinjen. Ja, men... jag har ett otroligt lag, alltså. Det ska ju sägas. Vi sitter alltså och väntar på att det kommer läckas elvor till Citys match mot Brentford. Hålet och Foden start, KDB Beng, skriver William K. Det vore ju en, det vore ju mysigt. Det vore så jävla mumma. Men jag vill inte bränna ett byte heller, Jack. Så om de två startar... Men det är ju sista, du får ett wildcard sen. Du kan bränna hur mycket byten du vill. Det är ju dumt att inte byta. Jo, men det är ju det jag menar. Ja. Alltså om de två kommer till start, då vill jag ju ändå agera på någonting. Har du pengar på banken? Cash finns. Nej, jag skojar, jag vet inte. Gör Ward till Allison. Om hålet och Foden startar, byt målvakt bara. Kolla vad du kan byta Raya till. Vilka möter de? Raya möter City. Du kommer inte kunna byta sig, Samuel. Jo, men om man kvart man måste, borde man kunna det göra. Handlar om att, nej, då kommer alla sitta redo. Men nu ska vi se här om det kommer upp något, för nu är klockan 11:45. De har ju lagt upp, de lägger ju på Instagram de här, de hem. Om Håland startar... Här är någon som har lagt upp en video. Vad kollar du på för jävla... Lägg av nu. Nej! Hello, I am Damien McGinty. Vad är det här för något? I am not starting. Det här är likt lineups-kontot som har läckt alla älvor tidigare. Och... har nu lagt upp någon oklar video eller någon som boxas men inte han ser av för att det bör... Jo, men jag fattar inte... alltså, kolla. Det finns ett konto som heter Leaked Lineups, Team News. Jo, men nu får vi liksom... Vad gör vi här nu? Svanen, gör Raya till Allison. Och sen gör Eze till typ... Eze vill är det någon som ha? Kan kolla, du har kolla upp på vad de säger i videon? Du måste göra för att ha råd med... Ah, okej. Okay. Så då typ... Är det någon som kan ge oss... Vad som sägs. Typ Bournemouth hemma mot Everton. I typ chatten. Berätta vad som händer. Alltså han sitter ju ändå på bänken så det är bara fallat. Typ så hade jag. Men avvakta på... Eller? Ja, hör det. Jag inväntar att det är någon som ska skriva i chatten här. Det här var som sades i videon. Och hålet är på kvisten. Men det händer ingenting. Det händer ingenting. Ska vi köra en Sabri-feud? Inget läckt än. Inget läckt än. Okay. Vi kör en Sabri-feud. Vi kör en Sabri-feud. Förklara förutsättningarna snabbt då. Ja, men jag sa ju det innan. Vi ser ju frågan här. Vilken svensk har spelat flest matcher i Premier League? Och om man väljer den som har spelat fjärde flest matcher får man en poäng. Om man sätter den som har spelat flest matcher då får man fyra poäng. Så att det handlar om att försöka pricka in. Okej, okay, och det här är frågan alltså. Ja, det är första frågan. Om man ska bara skriva en. Ja. Fan. Får jag ändra det med i sista sekund? Nu man vill ha en choke på en där alltså. Ja, men jag försöker ju... Alla har skrivit eller? Jag har skrivit. Ja. Man skriver Sebastian Larsson. Jag skriver Fredrik Ljungberg. Jag skriver också Sebastian Larsson. Seb. Är det det? Jag tänker att han har varit i Championship ett par vänder. Nej, men... ja, han har också varit mycket i... Är ganska säkert. Ljungberg har väl typ gjort hela... Du drog från Friends. Tror du dessutom när han tackades av? Mm. Sades det, eller hur? Ja, då, när de presenterade sig. Då var jag tvungen att dra för att kommentera. Jag är ganska säker på att det är Seb. Ah, okay. Vi kollar. Han sa, svensk med flest matcher. Ja, men den är okej. Okay. Jag säger han att han får andra platsen. Synd att Fredrik Ljungberg är där nära. Så Tres Puntos till mig. Ja, men fyra på Sandra. Ja, grattis. Tack som fan. Här handlar det bara för mig om att pyssa. Här handlar det om ju dippen. Foden och hålet start. Är det sant? Ja. Då gör jag det bytet du snackade om. Ja, men ta in han i Bournemouth. Men nu kommer inte appen krascha. Det kan vi vara säkra på. Nej, jag har fått success här. Binden, tacka för kaffet. Där har vi vicebinden, tacka för kaffet. Och så åker vi. Glöm inte att byta in Allison. Kristoffer Svalbard. Han ska inte sitta kvar på någon jävla bänk. Det gör lite ont i mig ändå, Jarls, att kasta Eze. Han är ändå min gubbe. Det är din gubbe, ja. Jag vet. Innebär det... Att Svalbard har ett otroligt lag. Vet vi någonting om KDB? Det vet vi inte. Tjena, kvidden. Det verkar som att... Håland start confirmed. Ja, KDB. verkar spela. Vilket lag. Bra. Ja, men då sitter vi på ett ganska trevligt gäng också, faktiskt. Va? Men sluta. Momo. Den är på galna hålet. Okej, nästa fråga. Robertson inbytt. Vem har gjort flest landskamper för Brasiliens landslag?
10 sekunder. Man vill ju... Alltså, jag har ingen chans om det inte sker en rejäl jävla choke här. Alltså. Jag chansar lite här. 3, 2, 1. Där. Jag bytte. Jag har också bytt. Ja, jag har också bytt. Ska jag se vem jag bytte ifrån? Ja. Först hade jag Dunga. Mm. Sen bytte jag till... Jag gick på Onder. Gått ganska långt i mästerskap. Thiago Silva. Jag bytte också till... Oh, Thiago Silva. Jag har ju även... Jag skrev nej först. För att han, du vet... Fuck. Började när han var 17 barre. Han år yngre. Ja, jag vet. Han har ju mest mål, väl? Ja, han har mest mål. Jag skrev nej, sen tänkte jag Dani Alves. Men sen bytte jag till Cafu. Jag skrev Dani Alves faktiskt. Cafu är inte isning. Dumt. Mm. Men det känns ändå som... Du har skrivit Dani Alves. Ja. Dani Alves är inte dum heller. Oh, Thiago! Han är inte ens med! Jag skulle ha hållit kvar vid nej. Hur fan är det möjligt? Två pinnar. Vad fan har Thiago Silva gjort? Nej, men mycket skadad och sådär, du vet. Ja, det var det. 4 poäng. Han är 39 år. Oh, Thiago Silva. Ah, okej, okay, skitsamma. Ja, skitsamma. Ja. Choken är påbörjad, gubbar. Ja. Vi går vidare till nästa. Hur många snär är det? 5, va? Ja. Mm. Jag börjar bli nervös. Hur ser det? Men sluta! Vad menas ens med frågan här? Ja, en person vann. Oh, det är nu. Mitt svar. Okej, det är en topp 4 vi ska få fram här. Oh, vänta. Jag kan inga spela. Vem fan? Det är YouTube Weekend. Vem fan bryr sig om pittiga superettan? Ja, men det är ju en feud. Åh, oh, vänta nu. Oh, fan, alltså dåligt minne. Oj, 5, 4, 3, 2, ja. Det är han i Västerås, men vad fan heter han? Va? Mm. Ja, Viktor Granat. Precis bytte jag från Oskar Pettersson till Granat. Jag har Granat. Skrivit Pettersson, och det är bara för att jag såg BP:s match. Jag hade aldrig hört talas om honom innan. Vi sätter en Viktor Granat. Ja. Vad fan bryr sig? Nej, men jag menar, för jag hade Viktor och så tänkte vad fan heter han efternamn? Han heter Viktor Granat. Ja, jag... Hur ser den ut då, skytteligan? Ja, Oskar Pettersson är ju där, men det är en viktig fyra. Alltså, ja. Det är lite tråkigt. Att man bommar, jag bommar ju för att jag inte kan, alltså jag ville komma åt Viktor Granat, men jag kan inte liksom... namnet. Jag du bommar helt? Ja, vad är Eriksson där? Eriksson är inte med. Det är tråkigt att man bommar för att man inte väljer du fel alternativ. Du tar 4 poäng. Jag har också stenkoll på att han med, det är ingen aning om han. Du ska Oskar Pettersson. Ja. Ja, där var det över. Nej, det är 2 poäng, grattis. Och han hade jag aldrig hört talas om innan i lördags. Sabri med en viktig 4-poängare. Mm. Du, den här luren kan du lägga ner just nu. Ja, men jag gör ju FPL samtidigt. Alexander Johansson i Halmstad, va? Ja, han som han tog ju ruggigt rött. Och Jakob Love i Skövde. Utlånad från Ellos. Nu lämnar vi superettan för all framtid i YouTube Weekend, tack. Ja, nummer 4 då. Utöver Real Madrid, vilket lag har flest finaler i Europacupen / Champions League? Fan, min penna börjar vika. Har de fler eller färre? 10 sekunder. Så här kommer man ju typ ha rätt på, oavsett om man får 3 eller 4 poäng. Är det över? Liverpool. 5, 4, 3, 2, 1. Vad säger du? Vad har ni skrivit? 4. Ni har vunnit 6 titlar, då har ni spelat inte 4 finaler. Ni har 8, va? Jag läste Europa League. Ah. Jag har skrivit Milan. Jag skrev också Milan. Just ja, jag har skrivit Bayern München. Jag skrev Milan. Liverpool är 8, tror jag. Skrev du Liverpool, sa du? Nej, jag skrev Barcelona. Barca, vad fint. Barca bara 4 titlar, va? Milan och Bayern München rätt. Liverpool har 10 till och med. Vad fan är de andra, då? Torskman Heisel, kanske man gjorde. Ska vi räkna vad alla har nu då? Jag har 26. Jag har 20. 5. Så att det är redan över. 26, 20, vad hade du? 15. Och? Det var lite oklart. 18, tror jag. Okay. Vi går vidare. Sista, den ska också göras. Men Svan har redan tagit hem dagen. Vem gjorde flest mål i Allsvenskan år 2000? 2000, det är alltså 2 år sedan. Va? Nej, det är 2000. Ja, 2000! Vilken tur att du sa det, annars hade fan, jag skulle inte sagt något. Ja, mycket riktigt. Mycket riktigt, ja. 2000, den här är otroligt. Jag har en gissning som jag gillar faktiskt.
Jag gillar också den där. Fan, hittar du in den här gissningen? Okej, okay, fem. Fyra, tre, två, ett. Jag ska försöka komma på ett allsvenskt lag. Nej, men här... Nej, men alltså allsvenskan är okej. Okay. Vad har du skrivit då? Jag har skrivit Peter EJ. Ingen dum gissning. Nej. Jag tänker att Halmstad vann allsvenskan, så jag skrev Selakovic. Den är också bra. Vet du vem det kan spel ha Andreas varit Anders, nu? Spel Andreas Andersson i Gnaget. Är det tidigt med en utlånad Marcus Rosenberg? Ja, det är tidigt. Det var typ 2004. Ja, det är sant. Jag har skrivit Alvaro Santos. Jag säger den första. Helsingborg vann ju 99. Där. Niklas Skog har skrivit först. Men jag har ändrat till Peter EJ. Sabri? Nej, jag är ute på hojen här. Ser ni vilken koll jag har? Du är tom eller? Nej, jag skrev han polacken som dog. Igor Sypniewski. Ja, vad har vi då? Alvaro Santos hittar man in i ändå. Bella Berglund detta. Pannbandsligan. Ja. Gurra Andersson i blåvitt. Känslan är att Harry har gjort quizet idag. Riktigt dåligt. Kutta på er. Bella Berglund. 27 pinnar, gubbar. Då satte man ner foten i årets sista Eurotalk Weekend. Man visade vart skåpet skulle stå. Bam. Så, Jalkemo. Ja. Tysta bortifrån. Grattis. Tack så mycket. Oj. Gurra Andersson, ja. Västra Frölunda var han ju i först. Man börjar ju känna, alltså Todd, man ville se Todd ställa upp i Skitaletman en gång. För alltså så här, han bara, Fredrik Berglund direkt. Svårt att se att han kan så mycket. Alltså Todd, han spelar ju mycket på att han ser så oskuldsfull och snäll ut. Ja. Han är jävla fuskare. Jag har inte så svårt att se Todd. Alltså han känns ju kunnig. Ja, men varje gång det är något så är han ju först i chatten. Det känns det är en sån här sak. Ja, men skytteliga 0-0. Det är inte så. Sätter du Berglund på 5 sekunder på den? Det är klart att det är helt omöjligt att veta om han fuskar eller inte. Jag hänger där, han fuskar där. Thiago Silva. Klockan är 11.56. Gubbar. Helgens höjdare. Oj. Man vet vad som hade varit en fin gissning på förra, vet han? Arild Stavrum, hette han så? Ja, jag vet. Men det var ju 99. Ja. Offside. Vet du vad jag ser här? Offside. Vi har ju tvåan mot trean i Bundesliga. Ja. Union Berlin mot Freiburg. Jajamensan. Söndag 17.30. Och här märker man att Kalle är med och gör skyltarna, va? Östers IF har hittat in i Eurotalk Weekend. Ja, dock ska vi säga att det är klart att det är en kvalmatch upp till så är det. Allsvenskan. Men vilken helg i Serie A. Ja, och framförallt söndag, va? Alltså visst, Napoli spelar idag och det är ju sexigt i sig. Sen är det Udinese hemma och så det är ju vad det är. Men alltså söndagen i Serie A, 12.30 Atalanta-Inter, 18.00 Milan-Fiorentina, 20.45 Juventus-Lazio. Serie A avslutar det här året på topp, får man ändå lov att säga. För det måste till och med Jalkemo hålla med om, att det är en söndag som... Den är ändå sexig. Känns som vi säger så här varje helg, men blir det så jävla sexigt? Sluta nu. Vad hände med förra året vid den här tiden? Jag välkomnade ju dig ner i båten. Jag fick aldrig vara med Andy Amo. Nej, men vi la ju ner. Vi fick inte fortsätta. Du var ju given, liksom, given där. Heta Sia. Men du måste hålla med om att det är en sexig söndag. Ja, det blir sexigt. Har Udinese gått ner så lite, eller? Både ja och nej. De har slutat vinna, men de har också slutat förlora. De är obesegrade på bortaplan i år, så att det är ändå... Napoli kommer inte bara kunna ställa ut skorna. Har du helt släckt ner Serie A-vurmen? Nej, jag var i Italien i somras. Älskar Serie A. Mål med den här säsongen är att åka på en match. Mm. Så är det. Bra. Det har varit kul att gå igenom hösten nu och gå igen och höra vad som sägs oftast. Alltså det finns några sådana... Sexy söndag, att du har varit i Italien, att jag och Svanen har gjort... Att jag bott i England! Att du har bott i England! Nej, men alltså den köper jag! Att jag och Svanen har gjort destination Europa tillsammans! Ja, den är väldigt högt upp. Ja, den kommer upp ofta. Den är högt upp. Det finns några grejer som kommer upp ofta. Svanen, vad har du då? Du har ju väldigt många ord såklart som du använder ofta. Men jobbar en del, va? Ja, det är väl det. Vad har du bytt då? Ja, det är svårt. Det är också en del av Eurotalk Weekend att Sabri ibland hittar in en helt egen verksamhet. En liten dimma. Och sitter liksom med papper och antecknar. Det är alltid kul att titta på Sabris papper efteråt. Ja, det är kul att Sabri checkar ut, bara liksom så här helt... Ja, man försvinner. Det finns ändå... lag. Vi brukar alltid spara 5 minuter till laget, men ni är så jävla vassa på det här. Det finns ändå... Ni vet ju vad ni ska göra. En...
en pondus och ett självförtroende i att sitta i livesändning och bara välja att nu tar jag ett break live. Nu får köra på. Jag är helt ointresserad. Det här skulle fan vara ett highlights-paket att klippa ut och sen köra snabbspolning när han är helt utcheckad. Men när du är påkopplad, då är du påkopplad. Ja, men nu är jag påkopplad. Jävlar vad du spelar i Italien. Vi har precis snackat om det. Från ingenstans. Nej, men en sak ska sägas. Alla i chatten som är med på Watchalong, 15-0 sitter jag här med Napoli och Udinese. Bra, kan du, det gör ju inte. Det gör han ju. Jag ska smattra ATG på, jag ska gå i konkurs här. Napoli, minus ett första halvlek, de leder med 2-0. Mm. Det ser man, jag gillar inte vad man ser. Men de gör det, de sätter fart, de avslutar på topp. Kalle hade tagit fram lite grafik som inte jag tog fram när vi pratade VM. Mm, okay. Storstjärnorna som missar VM. Ja, det finns ju en sexig elva. Men ska det inte bli kul att se den här helgen framförallt hur, om man kommer märka som tv-tittare, om folk kommer gå in mindre hårt i dueller och sådana saker? Jo, precis. Med tanke på den här, alltså, det är bara kolla vänstra. Det är ju... Här har vi de som missar då. Chilwell, vad har vi mer? Vi har Royce, vi har Werner, Kanté, Wijnaldum, Pogba. Att Alexis Sellemäkers hittar in här och är väl ändå, lite ovärdigt. Coutinho får inte svara. Jo, men alltså Coutinho har ändå varit en världsstjärna som har spelat. Ja, men han är ändå såhär... Han är ju vattenbärare. Såklart, men han har ändå varit i Liverpool, i Barcelona. Alltså Alexis Sellemäkers. Ja, vad fan är det? Exakt, alltså majoriteten av våra chatt vet knappt vem Alexis Sellemäkers är. Vem är Leicester-gubben? Det här är väl Ricardo Pereira, eller? Är jag ute på cykeln? Mm, det kan det nog vara, ja. Det är det nog. Det kan det nog vara, ja. Tummen upp ifrån kontrollrummet. Timo Werner är ju bara... Men att, Sonny är ju inte osäker, han kommer ju spela i masken. Det är ju inga... Han är redan dragit. Lukaku kommer väl lira, eller? Lukaku kommer ju spela. Men helt ärligt, alla kommer att få spel till alltså, helgen. Det är ju stora spelare, men det är ju inte någon så här med sån enorm stjärn. Nej, alltså den som ska in här är ju... Det är ju att... alltså det är ju Mané. Om han missar. Ja, men alltså han kommer ju vara med i truppen. Och även om man säger kommer han till spel så kommer det ändå vara en Mané som är... Alltså han kommer inte vara 100%. Men en fronttrio som kanske... Då har vi Song, Lukaku, Mané. Det är en bra fronttrio. Ska vi göra ett VM-lag av det? Mm. Det är jävla... Vad hade vi mer då? Bakom. Dybala... Alltså Kanté på mittfältet. Poggen. Wijnaldum på mittfältet med Poggen. Kyle Walker ska vi med in på... Där är han, såg jag. Det var bara att han hade en annan tröja. Jo, men sätt upp det mittfältet. Du har ju mittfältet där. Pogba, Kanté, Wijnaldum som missar. Det är ett bra jävla mittfält. Man har Wijnaldum eller har man inte heller Royce. Den som saknas här också, alltså Thiago Silva, vad säger jag? Thiago och Sergio Ramos missar VM. Och Luis Diaz skriver Felix Wermlöv också. Är det confirmed dock? Vet vem? Jag inte. På vem? Luis Diaz. Alltså Liverpool ska bli... Colombia med VM. Det är väl att Colombia missar då. Men det skrivs ju Åland in också. Ja, då ska vi höja diskussionen ganska mycket. Jag tänkte bara för Luis Diaz är skadad. Ja. Men det är också hans land som inte tog sig dit. De tog sig inte dit. Nej. Och Liverpool kör ju training camp i Dubai. Problematiskt. Brozovic är väl tillbaka också, så den ska ju vara lugnt. Ja. Så är det, men bra. Nice. Vi kommer som sagt köra en watchalong nu klockan 1. Drar vi igång och sen så börjar City mot Brentford 13.30. Och sen är det matcher vid 4 också. Ganska många matcher. Men, jag ska säga det, 15-0 av Salen. Då kommer vi tänka på dig. Hoppas det går bra för Salen med sin kommentering. En Napoli och Udinese. Topp. 1-2. Napoli 3-0, sa nu får vi den här. Vad fan var det jag sa, Jalke? Napoli skulle vara etta. Och så går vi. Kanske. Napoli och Udinese. 2-1. Europas bästa lag, oavsett vad några idioter sitter och säger. Mm. Men vi får kommenteringen också... vill jag ha. Den kommenteringen kan absolut titta in. Mm. Mm. Firmino skulle man kunna hitta in där också. Alltså, han är inte skadad. Va, jag tror du var skadad i spelet. Det där är skadad. Ja. Men fan, vi får tacka chatten för hösten då, eller? Det får vi verkligen göra. Mm. De har varit hårda mot mig då. Ja, men vi har, med all rätt också. Vi jo, alltså att hittar in Arsenal på en tredje plats och Napoli på en andra plats. Alltså den här hojen du har varit ute på idag. Sanslös faktiskt. Så det ska du ha. Du ska ha det. Och Finksen. Lionel Finksi. Ja. Leo. Jalkemo löser Lionel. Jag gjorde det där. I min värld gjorde du det. Och hittar in till Finksi, men inte till oss. Tysklands mest i det där. Lionel Finksi. Håller ni med om att chatten den här hösten har blivit lite mera... Där de har tagit ton?
Tagit ton, ja. Tagit ton. Det var blandad kompott från slutet, men det älskar de. Det har vi ju också, alltså vi har ju agerat på det. Det har varit kärlek, men det har också varit... Chattens halvtimme är ju numera också ett minneblott, för att chatten har ju utnyttjat den till att ta ton. Ja, och då stryper vi helt enkelt. Vi uppskattar ju leverera när man får chansen. Vi uppskattar ju starka åsikter, vi uppskattar inte kritik som är på nivå där det blir personangrepp och så vidare. Nej, exakt. Och det är ju där, exakt. Det är därför chattens halvtimme fick lite... Ja, den fick strypas. Den behövde vila lite. Ja, ja. Men det dyker upp lite hjärtan här avslutningsvis. Nordkorea och Dobb-TV samma nivå. Ja, det kan man tycka om man vill. Men då finns det andra YouTube-sändningar att titta på. Inte så än så. Det är ingen som tvingar folk att titta. Nej. precis under oss är det väl någon Therese och någon Anis Dondemina de kan klicka in på. Så. Ja, det finns. Så här, och vi... Fan är Therese? Jag har ingen aning. Hon är skitkänd. Therese Lindgren? Vet du inte? Therese? Therese Lindgren. Du pratar om någon influencer. Men jag visste inte att Sabri var Therese med henne. Nej, exakt. Det var mer där jag reagerade. Alltså, det är Tessan egentligen, men... Då tänker jag på Thessaloniki. Men vi kommer köra Watchalong nu klockan 1, som sagt. Missa inte det. Häng kvar. Vi kommer ta en timmes paus. Och sen så kommer vi köra Watchalongs under i stort sett varenda match under VM. Har du tagit fram 100-PS-bubblan till dig eller? Det är luktig lukt. Men det är mycket poäng. Va? På mig? Ja, bubblet. Men Axel. Ja, bra lag. Jag löste ju en Argentina tröja med Pedri till dig. Löser du en med Finksy till VM-sändningarna? Vilket landslag ska du ha då? Du får välja själv. Man vet aldrig. Han är väl argentinare. Vill du ha en Belgien med Finksy? Han låter så här, vad heter han? Norrköping värva? Garfunkel. Låter lite israeliskt. Du skulle passa i Kameruns färger. Finksy, det är sant. Ja, så är det. Men stort tack till er. Tack själv. För ett trevligt program och en trevlig höst. Och vi hoppas att vara tillbaka igen. It's coming home. Efter VM. Vi hörs. Hej! Eurotalk Weekend presenteras i samarbete med Telia. Samla sporten med alla matcher från UEFA Champions League, Allsvenskan, Superettan och SHL i ett paket. Big Nine, ett stort tips på toppfotboll från ATG.